Välkomna ska ni vara till Eurotalk. Det är, som jag brukar säga, äntligen måndag, Christian. Och vi skriver in den 27 maj. Är det en bra måndag i... 2019, som du sa en gång i tiden. Eller är det det du säger nu? 2019. Du säger fortfarande 2019. Mm. Men du la till med... Jag kommer ihåg att det har funnits olika uttal just det där. Men jag gillar när du säger 20 och så, ja, vad 19, det nu är för, ja, någonting. 2019. Ja. Jag menar att han sa tidigare 2019 då? Nej, men det har varit, han har varit väldigt tydlig med just 20. Ja. Men sen var det någon du var väl febersjuk någon månad eller någonting. Ja, tappade lite grann. Ja, precis. Men det är 2019 fortfarande. Det är 2019. Den här 27 maj då, en måndag, lite rassligt väder här i Stockholm. Du har inte fått gå förbi Uruguays ambassad. Nej, jag hade faktiskt inte orkat idag heller. För det har varit en intensiv sporthelg på alla sätt och vis, måste man ju säga. I varenda jävla sport ju. Ja. Det är helt sjukt. Jag har ju ägnat den framförallt åt trav och elitloppet. Ja, det var spännande. Så att jag hyllar då genom att ha min Totti-tröja. Det är inte bara en hyllning till den eviga Totti-hyllningen. Och inte bara det Rossi, utan även... Ridley Express då, som ju fick sluta sin karriär på ett eventuellt lite tråkigt sätt genom att inte komma till start i finalen. Men ändå ganska värdigt, för er som inte vet om då, en väldigt, väldigt populär häst tar sig till final i elitloppet, fixar försöket och sen så ska liksom börja värma upp och går inte rent och har uppenbart ont. Går i trav och sen så försöker de testa igen. Går galopp, försöker testa igen, funkar inte, och sen så går de in, domaren, och säger att du får inte vara med. Ja, men eller det så som stryker händer, man själv. Ja, och så, det fick var det nu är liksom. Men det är Björn Goop som sitter där, väldigt rutinerad kusk och så. Men det blir ju härligt framför eläktaren och liksom den hyllningen som ändå är väldigt... Otroligt vackert. Och det var ju liksom på förhand, det var ju karriärens sista start. Ja, visst. Så att det var väldigt, ja, men det var väldigt känslosamt, ja, faktiskt, det var ju... måste jag säga. Det var nästan så att det kom en tår faktiskt. Ja, det var otroligt fint. Jag måste ju faktiskt säga det också, de här travsändningarna som är, och jag tycker han, Per Skoglund tror han heter, programledaren, är jävligt bra. Fan vad han bara omfamnar hela sändningen. Och när han säger det ögonblicket där, låt oss bara lyssna på Solvalla. Mm. Ja, jag var ju alltså där, så jag lyssnade inte på vad han sa då. Det var jävligt... hatten av för Per. Jag tycker han gör de där... Även jag spelar på V75. Han gör det jävligt bra. Han får jobba lite på klädseln bara, men annars är han duktig. Man ska bara sluta fokusera på saker som är dåligt. Han är bra. Och så alla, har vi bra. Alla har vi våra sidor. Jag är jävligt glad över att... Det var klädseln. Ja, den här mannen är ju topp 50, ja, i Sverige. Ja, det pratade vi om förra gången. Ja, förra. Ja. Prata om det igen. Ja. Robin, välkommen hit. Tack så mycket. Du har tagit dig från Bara, strax utanför Malmö. Finns en jävligt fin golfbana där nere. Hur många gånger har den slaktat och tänkt på PGA? Den är svår. Den är svår. Jag är inte, det är inte av golfen som har fört mig ut till vischorna där, utan det är uppväxthåla där, ett par, två mil utanför Malmö. Men vi har både Bokskogen, jättefin golfbana, och sen PGA som drog, vad fan, tiden går snabbt, det är säkert 10 år sedan nu, känns som den är skitny fortfarande. Mm. Men nej, så de har väl haft Masters en gång i alla fall och försöker väl slita dit några gånger till. Hoppas det, det var bra grej där nere. Liverpool håller du på, vi ska givetvis foka väldigt mycket på Liverpool. Det händer ju grejer på lördag, om man säger så. Och sen som alltid... dagens outfit, Martin. Tack, David. Jävligt tack tillsammans. Det är lite olika kategorier, va? Ja, exakt. Jag tror att du och jag är samma andas barn här. Ja, vi, vad det nu är för anda, men det är en vacker anda. Härlig anda. Mm. Jag,
jag känner att ändå att vi... Det var, precis som du säger, det var sjukt mycket. Mm. Igår var en extremt intensiv dag man skulle rösta. Det var elitlopp, det var Astros mot Red Sox. Det var i Monaco Formel 1 dessutom också. Ja, och Girot var det undrar på, liksom. Ja, herregud. Och sen så avslutet av Serie A som var någonting utöver det vanliga. Det var Charlton Sunderland som var wow, måste man ändå säga. Och idag är det Villa Leeds. Men vi börjar någonstans... Villa Derby. Ja, just det. Så är det. Villa Derby. Men vi börjar någonstans med Champions League lite kort. Vi har en liten tävling där. Och... till Champions, den härliga lilla hymnen. Mm, den är ju väldigt vacker faktiskt. Ja, ja, det är verkligen någonting när man lyckas otroligt. Nästan det bästa, eller? Ja, ja, lite så. Tror du när Lennart satt och så här, vi tar den. Ja, möjligtvis att han lämnade bort det, men jag vet inte. Jag tror att han ville höra vilket det skulle vara. Sånt. Då måste du bli Lennarts sonson. Sanny var ju alltid Lennarts son. Alltså, det kan man bli spett så att säga. Eller hur? Fan, ja. Mäktigt. Ska jag kolla om det finns ett testamente? Det här är ju svin... Om ni vill ha plåtar till Champions League, vad som helst, prata med Martin. Han är ju barnbarn till den. Idel ädel fotbollsadel. Exakt. Det är ju faktiskt... grundaren av Champions Leagues barnbarn sitter här. Ja, det här är häftigt. Men du, förra veckan hade vi en omröstning. Vi pratade om central mittfältare. Får vi ändå säga att... Defensiv för att göra det. Och där blev det ju Xavi mot Cambiasso. Cambiasso är ett fint namn, en argentinare. Och jag, min känsla är lite med Cambiasso. Det är ju att när liksom dimridåerna har lagt sig runt andra världskriget och folk har stökat klart och sådär, så blir ju en hel släkt jävligt pressad över när han börjar spela fotboll i Europa. Han ger ju bort lite grann av... något form av europeiskt ursprung. Men det är en parentes i det hela. Ja, ja. En bra fotbollsspelare, eller? Ja, fantastisk. Jag älskar honom. Det är Mois bra? Ja, han är ju så långt borta för det. Nej, han är ni som har följt mig i jag har ju drivit Cambiasso till som väldigt länge nu. Så att, men jag kommer att fortsätta driva det. Liksom. Det är lite svårt. Långsam och vänsterfotad. Det är en bra start. Det är svårt. Det är en bra start, absolut. Argentina är en bra start. Italienskt är en bra start. Det finns så jävla mycket grejer som är bra. Sen gillar jag också. Jag tycker nu är ju inte det här en omröstning om karriär, men jag tycker att hans karriär är väldigt cool. Liksom, där han ju då i två eller tre olika omgångar liksom ändå försöker ta plats eller ska ta plats i Real Madrid, för de köper honom väldigt, väldigt tidigt i den som tonåren. Mm. Liksom. Och sen så får han vända hem då till Independiente är det väl. Och sen så, så peakar jag ju karriären någonstans då. Och i den piken som han kunde rösta på här då med triplettan. Med 2010, ja. Mm. Och absolut ingenting annat. Nej. Som någon fick för sig och skrev 2009 eller någonting. Det är väldigt viktigt att det är 2010. Ja, 2010. 2010, precis. Vi hade ju då valt Xavi som jag håller, eller så här, utav fotbollsspelare jag har sett live och även följt framför tvn, så fanns det någonting... Fanns det magiskt runt Xavi när han spelar? Då har han sett mig spela. Ja, nej, men som var enormt på något sätt. Men det är ju lika fint där tycker jag med att karriären faktiskt på något sätt rättar till sig. Och det kan man ju inte begära på liksom mot slutet på karriären. Utan det var ju i motiveringen också, vill jag minnas, att vi pratade om det. Eller så har vi pratat om det 100 gånger. Nej, motiveringen var inte med. Men däremot så är absolut, vad vi nämnde det som en parentes. Ja, men det är så otroligt vackert liksom, att man då faktiskt en positionsjustering liksom, som faller så otroligt väl ut. Som ju inte handlar om att han var dålig i den andra positionen, utan någon jävligt smart person då, tränare helt enkelt, gör ett litet drag liksom och så bara sitter det som en smäck. Det som var härligt var ju också från en lite mer tillbakadragna rollen han hade när han väl valde att gå. Alltså han hade ju den spelförståelsen. Han gick ju nästan alltid rätt tillfälle och kom ju i ytor, andra våg och sådär som var egentligen bara överträffat av Paul Scholes, höll jag på att säga. Men alltså, det fanns ju någonting med när de läste Frank Lampard också såklart. Men på en annan nivå. Men sen så hans framspelningar, alltså hans liksom, genomskärare som bara... Och framförallt hans passningsprocent då, som vi pratade om då. Det pratade vi väl om förra gången tror jag, med just... Han är ju en av de här spelarna som aldrig har missat en passning. Och det vidhåller jag. Liksom. Han,
i den här delen av sin karriär så missar han ju inte en passning. Det var ju, och det är ju fantastiskt. Och det behöver ju inte betyda att han fegpassade. Är du med? Det är inte det vi sitter och säger, utan han var kreativ och skar igenom och var vertikal och allt möjligt. Och även om han körde massa tiki-taka sidled och så vidare också. Men Kaj även missar inga passningar helt enkelt. Solkar hans eftermäle någonting hos dig, Robin, det faktum är val av klubb och land efter Barcelona? Nej, det tycker jag inte. Det är väl egentligen för sen, man var väl lite chockig. Det var väl bara för några veckor sedan det kom att han la ner spelarkarriären. Det var väl så här, den har ju försvunnit ut i periferin, det är ju klart. Aktualiserat kanske av Daniel De Rossis avsked igår, i alla fall från Roma, vad nu den karriären bär, så finns det väl något. Jag som Liverpool-supporter har ju själv stått och liksom tackat av först Carragher som var den typen av fanbärare, sen Gerard några år senare och där kan jag ju bara gå till mig själv, även om han försvann ett och ett halvt år till Los Angeles så har ju inte det liksom på, alltså hans karriär var ju slut när han lämnar Liverpool. Jag tror alla som håller Xavi på samma nivå vet att det var när han lämnade Barcelona som han sa farväl. Liksom sen vad han har sysslat med där borta är väl inte jätteintressant egentligen. Christian, en vinnare som vinner en Champions League-boll. Mm. Ska se om vi kan få den. Oj, jävlar. Har vi den? Mm. Ja, precis. Och då är det en vinnare som... Fan, jag börjar se lite dåligt här nu. det var många bra förslag den här gången, måste jag säga. Vilket bra val! Espresso Cat här då gick in och tog Marcel Desailly, defensiv genit, master of tackles på innermittfältet i det klassiska Milan-laget som krossar Barcelona. Stod dessutom för det definitiva avgörande målet till 4-0. En fin motivering. Tycker jag. Väl värd bollen här, Espresso-katten. Det var ju den spelaren, Redondo, som man kände som inte blev nämnda nu, som jag verkligen... Ja, men det var flera bra förslag faktiskt. Någonting som jag gick lite igång på, det fanns ett förslag på Lambert med då motiveringen såklart, finalen mot Juventus. Tyckte det var väldigt fint, men i den motiveringen bör, eftersom det är två defensiva i den, det vill säga han och Paulo Sousa går i samma bredvid varandra, då måste man faktiskt någonstans toucha i, om man vill vinna bollen så hade man behövt toucha lite grann att varför Lambert och inte Paulo Sousa i sådana fall. Men det var ett väldigt bra förslag och häftigt att de ju då spöade favoriten då i det fallet. Makelele dyker ju såklart, han dyker ju upp i alla möjliga nämnda röster. Vilka ska göra? Vilket han ska göra. Samtidigt så här, okej, det laget, han har lik förbannat. Han har Järro bakom sig i ett mittlås liksom. Och sen att de går väldigt offensiva framåt. Men de är lik förbannat favoriter och ska vinna on repeat. Kanske, va? Man såg också vad som hände med Real Madrid, ja, när han lämnade. Men det blir lite liksom svårt för honom in, tycker jag, i en enskild vinst ändå. Samma sätt som man kan få Marcel Desailly eller Redondo. Eller Xavi. Det kan finna alla vinster förstås. Men det är stilpoäng tycker jag på. Jag var på Lamberts svar. Nu kommer jag inte ihåg exakt vem det var som hade det förslaget. Det var stilpoäng. Och såklart stilpoäng till vinnaren här då. Om vi kollar våra elvor hittills. Så har ju jag och Martin ett riktigt, riktigt fint lag. Som ser ut på detta sätt. Det här är... Ja, men nästa spelare är med också. Vad sa du? Vi har fått med dagens val också. Ja, precis. Nu ligger han där för att rösta på, ja. Och då har vi vår offensiva, lite mer offensiva mittfältare. Grejen är det att allting det man sa om Xavi och eventuellt en final måste man ju nästan säga om Iniesta också. För att under en period så var ju de två, de var ju nästan som en person. Telepatisk liksom förmåga att hitta varandra. Men Iniesta hade ju en förmåga när han var som allra bäst. Det var ju, han var ju som en vätska på något sätt. Han flöt ju liksom bara förbi folk. Det var nästan lite för nästan läskigt att se honom. Ja, det var fotboll. Faktiskt underbart att jag såg honom. Ja, men hur han bara vände. Ja, om man kom nära, då bytte han bara riktningen. Det var... Ja, det är ibland det sjuka. Och frågan är ju egentligen, hade de blivit lika bra om de inte har spelat? De har ju båda bra varan för sig. Svinbra varan för sig, men... Hade de inte spelat samtidigt, hade de varit så här bra? Jag vet inte. Och nu är man på den här grejen igen. Vem väljer man av de båda? Det känns som att jag har haft den diskussionen tidigare. Och jag är alltid en Xavi-kille i det läget.
Och då är du en gästa, eller hur? Nej, jag tror jag ändå att jag också landar i Xavi då. Ja. För att hans alltså, högre lägsta nivå över tid liksom, än vad en gästa hade. Och så var inte skadad. En gästa var skadad lite för mycket för att ta ut jag, ta den riktigt konkurrensen. Men varför vi har med dem här, det är ju David fick ju verkligen vara snäll här. Men det var ju det här, han var ju väldigt avgörande det året de vann mot Chelsea. Det målet är ju, alltså, utan ett, typ, den typen av mål så... så nej, och utan norrmannen så hade det inte gått. Ja, och ett överlägset första. Men det kan man alltid. Men det spelar ingen roll vad norrmannen har gjort. Har han inte gästa gjort målet så är de inte vidare. Liksom. Och det kommer faktiskt ett läge. Och det är en spelare då som... Han hade ju allt, men gjorde ju lite för lite mål. Hade framförallt inget skott att tala om. Han gjorde ju sina skottmål, men det var inget... Men här pratar vi om andra mittfältare i den rollen. I andra länder så hade de ju... En förmåga, Gerard, Lampard, spelare som alltid tog dem som skottläge var ju farligt. Iniesta sköt ju ganska sällan, sköt han var ju inte alls farligt. Han var ju mycket bättre än dem totalt ändå, men han var bättre på andra saker. Och det här målet var ju en avvikande, det var ju liksom en match där Barcelona inte får till det. Det är egentligen kört för dem, så kommer göra det här avgörande målet som ena krysset som, utom ingenting. Det är verkligen ett så här, ett av få moment som... Barcelona verkligen och Iniesta verkligen har. Sen hade han ju då samtidigt under en period avgjorde ju stora matcher. Han gjorde få mål, men gjorde väldigt viktiga mål. Det här var ett sånt mål. Det året, utan honom så hade de aldrig vunnit. Liksom. Mm. Det är så roligt när jag sitter och kollar på laget som jag och Martin tagit ut så är det ju, tycker jag, briljanta fotbollsspelare. Men igår så när jag hade en sekund över i vårt hektiska söndag så började YouTube... När tårarna föll för Real Express. Alltså jag har inte haft de känslorna för Propulsion är ju min grabb där lite mer i så fall. Vilken rysare. Ja, vilken linje det går här nu känner. Ja, eller ja. Men Maharaja är ju annars den och Stefan Hultman tränade hästar och jag är svag för att han är så mäktig. Mm. Men det är ju, jag satt och kollade YouTube lite grann, Roberto Carlos apropå vänsterbackar. För det är ju ganska, det är en position det är lite svårare att hitta liksom, den här den spelaren, liksom, verkligen så här, den är den bästa. Liksom, så här. Man skulle kunna argumentera för att Maldini var ute och snurra på en kant någon gång, och då skulle man kunna ha honom där. Ja, men det har varit givet. Cabrini. Oj, ja. Precis. Han var ju snyggare om inte annat. Ja, absolut. Men i övrigt så tycker jag är väldigt nöjd med det. Och Iniesta då har vi sagt. Vem har ni på den här positionen? Ja, nu är det ju Noah som har valt idag. Och ni kör varannan gång. Ja, för vi har ju en hektiska schema. Ja. Vi sitter ju ner och tar en fika och snackar livet och sen så tar vi fram en spelare. Ja, det har inte vi riktigt kommit än. Utan det är märk spela spelare också. Så Noah har då valt åt soffan Kaká. 0607 och jag måste erkänna att hans motivering till Kaká 0607 den hackar. Den är inte jag bekant med för att det fanns inte i mejlet utan det fanns bara Kaká 0607. Sen måste jag ha gjort någonting väldigt bra 0607. Ja, de vinner ju Champions League-finalen mot Liverpool bland annat. Ja, bara en sån sak. Och det är väl då han kutar igenom on repeat också då förmodar jag. Ja, även om det är den gode Pippo som gör det någon gång om. Ja, det är ju alltid Pippo som gör det. Ständigt den här jävla Pippo. Alltså. Ja. Ja, men där har vi det. Så vi kommer alltså ställa Iniesta mot Kaká. Så rösta nu och så har ni chansen att vinna den här fotbollen och ni taggar in då att Eurotalk 2005 eller ska jag säga. Och det här gör ni då på Twitter. Nästa vecka tar du ut en spel och vi gör det här i samarbete med Pepsi Max och en ny boll får man då, den här Champions League-bollen. Mm. Och tänk nu på the noble art of motivera. Ja, precis. Alltså, tänk Noah fast tvärtom. så kan det vara. Martin, kort bara innan vi går in på matcher och grejer. FIFA överväger att överge planerna då på 48 lag till VM 2022. Vad tycker du om det? Utan att känna till de praktiska detaljerna om det är sånt. Så jag är ju för att vi ska ha fler lag för att fler länder ska vara delaktiga. Så att, Robin?
Nej, jag, som jag har förstått har de väl tagit beslutet att det blir 32 lag. Ja, precis, för att det är praktiskt. De får inte ihop det. Nej, och, nej det är tillräckligt med förändring inför det mästerskapet för att vi ska hantera 16 lag till också. Så det, good point. 32 lag känns jättelagom där. Mm. Du, Infantinos liksom... Ja, vad säger du? Ja, vad säger man? En man med kalabresiska rötter, inte supporter. Det är väl egentligen det som är mitt största fokus vad gäller Infantino. Mm. Bra, vi släpper honom. Ja, men jag kan ställa. Han får gärna sänka från 32 till något annat. Han är hjärtligt välkommen där. Du, jag tänkte genomföra en liten kupp nu. Ursäkta, vi återkommer till Liverpool alldeles strax. Men jag tycker att liksom det hetaste från helgen är det som hände i Italien. Låt oss börja där, i den ändan. Italien. Champions League-platsen skulle fördelas, eller två stycken. Det var Atalanta, Inter och Milan som hade chans på det. Och sen var det i botten där många lag, Udinese, Fiorentina, Empoli och Genoa, alla var liksom i riskzonen för... Ja, inte Udinese. De var... Jo då, för fan, de låg där nere. Men nu vann men... de... På grund av inbördesmöten. Ja, de ja, det fattas. Ja, ja, bra. Så... Ja, bra. Ja. Bra. Tre utav dem. Ja, tre utav dem. Bra. Eller, ja. Ja. Jag kommer faktiskt ihåg, jag kollade den här tabellen för två veckor, 10 dagar sedan. Jag tror att Fiorentina skulle... Genoa och Fiorentina kunde ju inte förlora. Nej, för att om de hade torskat och Empoli hade vunnit, då hade Fiorentina åkt ur. Men vänta nu, var inte inbördestabellen på tre, var väl Udinese sist? Har jag för mig också. Men Udinese var redan klar, för någon var ju... Alltså, när alla de fyra lagen var involverade så var det inte något? Udinese. För man var ju tvungen att få ett resultat i match, oavsett resultat, man var ju tvungen att få ett resultat mellan Fiorentina och Genoa, och då var Udinese klara. Okay, ja. Jag litar på er där. Ja, det var, hur som helst var det oerhört spännande, och om vi börjar med det roliga då, med den sista... sista omgången och avsluta med det tråkiga. Men det roliga på något sätt var ju roliga. Det mest spännande var ju det som hände mellan Inter och Empoli. För det var ju en match som hade precis allt, ska jag vilja säga, i spänning. Och samtidigt som den pågår så spelar ju Fiorentina mot Genoa. Och då kommer ju rapporter att spelarna i Genoa som satt på bänken satt med sina mobiler framme för att kolla resultatet uppe i det som hände då på Giuseppe Meazza. Utifrån rimligt. Det såg ju ganska bra ut. 1-0 Inter, de får straff och sen missar de den. Och sen så hände vad då med Inter egentligen? Ja, det är väl det här som då, det är väl beviset på liksom att man inte är tillräckligt mentalt starka då. Det tycker jag, det blir väldigt tydligt då. Och det blir väldigt jobbigt och Empoli kommer tillbaka och jag menar, vissa spelare då som kanske inte har varit så speciellt bra under säsongen är ju inte speciellt bra i den här matchen heller. Och jag tänker på Icardi till exempel. Va? Så att det var väl en väldigt symbolisk match kan jag personligen tycka. Och bevis på att det här behöver ju hända någonting inte. Det har vi pratat om, och det vill säga det första som måste hända är ju att Spalletti såklart måste bort. Liksom, för att han utvecklar inte det här åt något, inte åt rätt håll i alla fall. Det går ju att argumentera för att han... möjligtvis håller rak nivå så att säga, men alltså det är status quo här, och det är ju liksom inte, ska väl inte hålla på med status quo, de ska ju försöka närma sig och försöka vinna ligatitlar, de är ju randiga trots allt. Alltså någonstans så, jag håller ju med dig om att Spalletti inte är mannen, men nummer ett är inte honom, nummer ett är att bli av med Cardi, det är ett sånt dödkött som har, han har tillåtits få en roll som han inte kan, men han är inte bra nog för den rollen de har gett honom, han har betett sig så illa, så det är helt sjukt att fansen inte tidigare vänt sig mot honom. Och att Inters ledning inte har gjort någonting är ju... Det är ju tragiskt bara. Jag tror fortfarande Icardi typ om han går till Juventus. För han har ju egenskaper. Rätt inramat så är det en bra, väldigt, väldigt bra avslutare. Du hade ju för två säsonger sedan. Det var värt ofta. Ja. Och det kanske han inte är längre. Men han är fortfarande en avslutare som är uppe bland de absolut topp 5 i världen. Men han är bara bra på det och ska bara göra det. Han ska inte ha någon ledarskapsroll överhuvudtaget. Han har... betett sig så illa mot den här klubben. Så det är nummer ett. Sälj av skiten och städa ut det där. För Spalletti har inte haft möjlighet att göra någonting bra. Fatta ha det där i sitt omklädningsrum.
Det är omöjligt att vara ledare. Jag begriper att det är också... Sen omöjligt. Håller jag med dig om att Spalletti inte rätt man framåt. Men jag har liksom nästan inte under året svängt att han redde ändå ut det här. Det är inte så dåligt. Det är inte rätt man framåt. Men det har gjort ändå ganska bra. För att behöva hantera... För det har ju sippat ut mer och mer. Men han har trampat vatten då möjligtvis. Va? Det är det jag menar. Då har han hållit det. Och det kanske är vackert i den krångliga situation precis, som har varit. Det är det jag försöker säga. Men det är fortfarande inte tillräckligt bra. Och de måste steppa upp. Och framåt är det inte det de behöver. Det är vi helt överens om. Jag är jättekritisk mot Spalletti och tycker att han har varit överskattad. Men i det här läget så har jag ju under sången och det som sipprar ut mer och mer när man får höra. Så vad har sipprat ut? Nej men... Jag vet inte på alla detaljer för det är rykten, det blir liksom spekulativt. Men som vi vet vad som har hänt med Icardi och vad som sipprar ut med disputer internt. Ett ego som har tagit upp för stora positioner. Och där Spalletti inte har varit stark nog att hantera det, förvisso. Men där också, jag tycker att klubben har varit svag nog tills de tog ett stopp här i januari. Eller var det januari? Februari? Ja, runda slängar. Och det var ju... liksom ett och ett halvt år för sent egentligen tar den stansen, vilket gjorde att smällen blev så jävla stor då. Det var en otrolig risk man tog då, men långsiktigt är det bästa beslut Inter har gjort de sista 4 åren vill jag påstå. Mm. Ja, men det håller jag med om. Alltså bara när han kliver fram till straff, alltså det är så trött straff han tar där också i det läget. Och så det känns ju som han är men, borta. Men jag tycker någonstans att det börjar innan matchen. Var det någon som noterade presskonferensen inför matchen med Spalletti? Det var ju liksom en bruten man som satt där och liksom kroppsspråk från helvetet någonstans. Det kändes ju som att han redan var out liksom inför matchen. Han hade liksom ingen energi att skicka in. Det här var ju en viktig match för dem. Det här, man ville ju liksom, om man vänder på det som ett supporterperspektiv, han var ju allt det som Klopp faktiskt inte är. Liksom. Klopp är entusiastisk, kommer dit och liksom, han vet att man skickar signaler till supportrar, till sponsorer, till laget och alltihop. Han trycker på rätt knappar. Spalletti tryckte inte på någon knapp när han satt där, förutom på något sätt någon form av egen katapult. Ja, men han är väldigt negativa knappar han fingrar på som gör att energi försvinner. Och det är ju egentligen minst lika stor, precis som att han då rent speltekniskt inte kan ta det vidare. Så tar han energi, han tillför inte energi utan jag hävdar att han tar energi, liksom, utvecklar inte spelare. Och jag menar, om spelare mår bra med Klopp så mår de, jag är helt övertygad om att de inte mår bra. Alltså, majoriteten av spelarna mår absolut inte bra av att vara liksom, i närheten av Spalletti. Han är ju förödande och det finns ju faktiskt ett track record på där. Så har det ju varit i Roma också. Jag menar, till slut första gången, andra gången definitivt. Det, liksom, det är för mycket... diskussion om allting, alltså för mycket negativa grejer. Han hamnar i situationer som han inte ska behöva. Han har inte spelförståelsen utan han är precis som att han söker upp det där. Men finns det en diskussion som det kommer att bli polemik och bråk om och en som inte, då tar han den som det blir polemik och bråk om, vilket ju bara är så onödigt. Men fråga till Martin då innan du hoppar på. Min bild av Spalletti är ju, för nu får han ju rätt mycket skit om att han inte kan utveckla spelet och sådana saker. Jag kan väl tycka att försvarsspelet till en början det här året såg mycket bättre ut än kanske varit tidigare, att han lyckats få ordning på det. Men när han var i Roma första vändan, då ansågs det ändå som att det var ett lag, alltså innan det började gå ner, spelade, om man säger så här, en rätt intressant fotboll. Där har vi gått igenom tidigare, för jag hörde ju till dem som redan då sa att han var överskattad. Jag tror du också var inne på det, Christian. För vi ska komma ihåg två saker. Dels har det gått ganska lång tid sedan dess. Han kom ju med något nytt, tycker jag, med sättet hur de attackerade ytor. Och då öppnade upp lag, absolut. Och gjorde en ny roll till Totti som fick bra ut. Men vi ska också komma ihåg att samtidigt var det ju italiensk fotboll, tävlingskonkurrensen var ganska dålig. Det var ju precis efter Calciopoli. Det var ju liksom perfekt timing att göra. Alltså, och någonstans har jag ju alltid hävdat att nej, han är ingen tränare man vinner något titlar med. Han är inte bra. Det är en bra tränare, men han är inte bra nog för det. Sen har tiden, tycker jag, lite bitvis sprint ifrån honom. Sen ska vi, apropå det ni pratar om, för det är ju verkligen summerar Spallettis liksom, personlighet, tycker jag, utifrån. För det ska jag också föra till bordet. Liksom, att vi ser ju inte hur han är inne i gruppen. Han är kanske en helt annan person. Låt oss tvivla på det. Men han skulle kunna vara så att han sitter med en viss person på presskonferensen. Gå in i gruppen en helt annan. Det vet vi ju faktiskt inte.
Men det han alltid gör med presskonferens tycker jag, det är att han tar upp saker som är negativa, som egentligen sänker förutsättningarna. Allt handlar alltid om att skydda hans egen prestation. Det är alltid han som, det är alltid yttre omständigheter som är svårare för honom. Men alla vet om det med Icardi-situationen, men det har vi tagit upp om igen. Han har säkert skäl för mycket av det han säger, men eftersom han hela tiden trycker på alla de knapparna så blir det en etablerad sanning. Så även om han kommunicerar annorlunda i gruppen, vilket vi ändå inte tror att han gör, så blir det en sanning de tar med sig på något eller annat sätt. Då har han ju sänkt förutsättningarna och allting handlar i min värld på hans egen fåfänga för att han ska se så bra ut som möjligt relativt sett. Och tycker han då, ja men jag gör det jättebra sett i förutsättningarna. Så att när det är en liten personlighet tycker jag i de här lägena, faktiskt. Och det var han i Totti... Exakt! Mm. Och det är, så här, det är inte så att han är det han säger helt o... Alltså det är han poängen med det han säger, men... Summan av kardemumman blir att det blir för mycket. Ja, och det blir så otroligt tydligt att det bara handlar om honom själv, tycker jag. Du, om jag... Man brukar ju säga att i vissa ligor, om ett lag åker ur, vi såg ju de som åker ur i England till exempel, Huddersfield, Fulham var kanske inte så starka i år. Liksom så. Nu åker Empoli ur. Och om man ser hur Empoli spelade sin fotboll igår och tror väl att de har haft en ganska bra liksom, streak nu på slutet. Så ja, det känns ju tungt att ett sånt pass bra lag, som de ändå är, spelar så pass... Den typen av fotboll inte... är ett Serie A-lag. Alltså jag satt och det gjorde ont. Ja. Det gjorde nästan mer ont än din jävla... Ja. Du fällde en tår. Ja, det gjorde mer ont än din jävla kuse. Ja. Men det var vackert. Men det här är ju ett bra fotbollslag som kanske fick igång det lite för sent. Eller med all önskvärd tid. Ja, och då kanske de fick en del enkla resultat på slutet mot motstånd som hade checkat ut också. Det finns ju en sån. Men så att jag tycker de är ju så fantastiskt underbar. Vi borde prata mycket mer om Empoli, en sån otroligt välskött klubb som hela tiden får fram nya talanger, inte bara på fotbollsplanen, inte bara att de gör intressanta tränarval utan hyperintressanta klubbledare också, liksom on repeat då. Och det här med att de behöver hålla på och jobba just on repeat handlar ju om att de är väldigt långt ner i näringskedjan, så de måste ju helt enkelt, de blir av med gubbar helt enkelt för att de är jävligt bra, och så måste då president Corsi då med sina självklart begränsade möjligheter men med sitt fantastiska track record på att få fram nya talanger då hela tiden, så måste han liksom fylla på. Och den presidentgärningen, Fabrizio Corsis presidentgärning är fantastisk liksom. Det är, men de är Empoli, de är långt ner, så att man är ju van vid att de ska hålla på och åka upp och ner, så är det ju. Jag måste säga det, jag håller med dig Christian om att det är en väldigt välskött klubb, men i år så är ju också tränarvalet, vi sa det, eller jag sa det ändå, att ja, du hör inte med mig, sparka Andreas Sol utan Jacquini var helt fel där då, för de spelade bra fotboll, hade de inte gjort det. Kanske. Vet man inte. Men poängskörden med Andreas Holly har varit bra ändå. Spelet var bra. Jag kapar honom inte jättetidigt. Det är inte så här, bara för att vara väldigt tydlig nu. Men de som kanske inte följer Empoli, de tänker så att det du säger nu, ja, men det betyder att de flyttar på honom efter 5 matcher eller 10 matcher. Så var det ju inte heller. Utan Empoli, det är ju det som är så fint med Empoli. Den jobbar ju väldigt långsiktigt. Så att det är så här, jag skulle ändå vilja säga att Andreas Holly i den första sessionen, han fick ändå chansen att vända det där. Väldigt många klubbar hade kapat mycket tidigare men, än vad man gjorde. Men du minns vad jag sa då, att jag tyckte du måste titta på spelet. Vi har fightat lite om det och de såg ju bra ut. Ser riktigt bra spel, men fort som spelar så här kommer poängen trilla in. Jag tyckte det var helt fel att sparka honom, och dessutom tar inte Jacquini som jag tycker är en annan typ av tränare för det materialet. Och vi vet inte om det hade förändrats, det vet vi såklart inte. Men och, så här, jag håller ju med Christian om att det är många klubbar som har gjort det tidigare till och med. Men fast i hand så går det inte att säga något annat än att det var ett misslyckande att ta in Jacquini där och då. Sen om det hade slutat samma sak, det vet vi inte. Men där, och man måste ju gå fel. En klubb som Empoli kan ju inte bara göra allt rätt. Det är ju så enkelt. Och då är vi tillbaka till Christian sa att trots samma summaren är att de har gjort en bra säsong. Och då kommer de komma tillbaka. Mm. Ja, men det är ju det de gör, det vet man ju alltid. Va? Och jag tycker det ska bli jättespännande att se de här spelarna nu. Man kan diskutera vilka spelare de, men
Låt oss bara prata om mittfältet här med Traoré som ju redan är köpt av Fiorentina, även om det är någon läkarundersökning där som inte sitter än tydligen. Benazer med Arsenal-bakgrund och Krunic. Och, alltså det finns ju hur mycket intressanta spelare som helst. Och Di Lorenzo, bara en sån sak, som ju då kommer absolut flytta vidare till någon riktigt bra klubb. Och att Brigi fortfarande spelar fotboll, höll jag på att säga. Han går ju byta in fortfarande. Ja, eller hur? Ja, han gör... Smällan fick jag Perisic förstås med ändå också. Ja, men den och sen en målvakt som jag tror kan bli var intressant för andra klubbar. Och det kan ju så att han har ju varit helt alltså sjuk, för jag måste säga, jag tror någonstans att han inte är så bra faktiskt. För jag menar, är han så här bra som han har spelat, jag menar, då jag vet inte, då är det ju sky's the limit, men så bra kan han inte vara. Men han har ju fått en linersknäpp, helt klart. Han både bytte ju och, i januari. Jag vet, men man ser ju ändå, tycker jag, i vissa aktioner på slutet, friläget, tror jag, när han går ut. Liksom. Han lägger sig inte ner tidigt, han står upp och liksom avvaktar. Ja, men jag tycker han har mycket i sitt agerande som gör att det inte bara är en knäpp, utan att det finns en grundkompetens där som är väldigt. Förhoppningsvis behåller de ju Andreas Åhli nu. Jag vet inte om han vill ha kvar, men det är ju ett sånt läge ändå. Det är ändå en tränare som inte kommer ha svin mycket toppen att välja på. Azzoli har inget, det får man ju också vara väldigt tydlig med, att Andrea Azzoli har en andra tränare under många år. Bättre erbjudande än Empoli, det kommer han inte få. Nej, troligtvis inte, och då finns det bra möjlighet att fortsätta bygga ändå, fast man blir av med spelare. Så. Men det är inte en lätt liga att kliva upp ifrån. Nej, man kan ju bli hamnad, det har ju Empoli också hamnat i liksom stundtals där de har behövt liksom ligga både två och tre säsonger liksom för innan man, så det är inte självklart att gå upp. Liksom. De lär ju bli brandskattade. Alltså jag tar för givet att vi pratar om startelvan, säger att du är säkert 7-8 nya spelare till nästa säsong. Vilket de kommer hitta ju. Vilket de hittar, för bra. De är Empoli. Och de vet om också. De har strukturen för att jobba precis på det här sättet. Ja, men också, då vet man också att de klubbarna som då vill kanske låna ut spelare, alltså det vill säga stora klubbar, de vet att liksom, skickar man dem till Empoli, då får de bästa förutsättningarna liksom för att få göra någonting riktigt bra och utvecklas. Mm. Atalanta kommer trea, Napoli tvåa och då Inter den sista Champions League-platsen. En oerhört viktig liksom, position för Inter för nästkommande säsong och deras bygge. Annars var ju stort fokus igår på det som hände i huvudstaden nere i Italien. Och vi ska titta på hur det såg ut när Claudio Ranieri, när supportrarna sjöng hans namn på Stadio Olimpico. Och det finns mycket att säga om fotboll som är folk utanför som inte riktigt vet om. Men jag känner väldigt mycket när jag ser sånt här. Och givetvis också för en tränare som man har gått head-to-head med på ett positivt sätt. Han var ju mitt kära Chelsea en gång i tiden. Så att jag har ju någonting väldigt... Jag känner väldigt mycket för Claudio Ranieri. Och det här är ju liksom... Han är ju... I sin stad, i sin hemstad, och han får det här. Det här är ju vackert. Det är väl klart att han har gjort sitt. Liksom, resan har ju nått vägs ände för han när det gäller, kanske ska man säga, då kanske träna gärna. Ja, han har ju pikat i alla fall. Så ja, kan och på högsta att, nivå. Jag har svårt att se att han kommer få så mycket stora erbjudanden och så. Men någonstans är det svårt att prata om det som hände på planen igår med tanke på att det är De Rossis sista match och på det sättet som han blev behandlad och alltihopa runt det hela. Och så jag får bara en känsla att när man tittar på Roma att liksom hela det som händer nu de här sista månaderna visar ju bara att det är en klubb som inte alls mår bra. När man vet att det saknas en sportchef som sitter där som kan börja jobba till nästa år för att få ordning på det här. Jag vet att det är spelare som vill bort men inte kommer någonstans som har erbjudanden. Men det finns ingen sportchef att förhandla med. Liksom. Det är liksom, det är put on hold. Och en tränare på väg ut. En lagkapten på väg bort som inte får förnyat kontrakt. Och där, alltså det är inte värdigt tycker jag Roma
Och det är inte värdigt. De Rossi får det här slutet på något sätt. Vad, hur ska man liksom tolka det som händer nu? Och liksom med liksom en blick framåt också. Nej, men jag känner att de har ju nått till vägs ände, amerikanerna. Jag har ju varit skeptisk sedan dag ett. Och nu behöver man... Alltså då fanns det ju människor dag ett. Jag kommer ihåg att jag satt här i Eurotalk och jag minns att jag hade en lång diskussion med, jag tror till och med att det var Erik Niva som var med där, liksom just där med hur vidare det skulle vara bra eller inte att få in amerikanerna i Roma hit och dit. Liksom. Och jag kanske lite mer i talofil då, liksom var liksom väldigt skeptisk, trodde inte på det i ett längre perspektiv, medans ja, men det är så här fotbollen ser ut nu, det här kommer att bli någonting bra över tid. Liksom. Och, ja, nu har du ju över tid, nu har det gått ganska länge. Nu är vi är ju inte på 10 år än, men nu har vi börjat knacka 10 år på ryggen snart. Och det här är ju bara kört på alla plan. Liksom. Och tyvärr, den som ska skyllas väldigt mycket för det här också är ju faktiskt Franco Baldini. Min älskade Franco Baldini, det är ju så. Han har varit den enskilt viktigaste rådgivaren för Palotta och... om inte Palotta, liksom orden är förvrängda, men jag utgår från att de sitter ganska nära varandra eller i alla fall att det är bra telefonförbindelse när de snackar. Liksom. Så, alltså, Franco... Inget treabonnemang där? Nej, precis. Nej. Fy, alltså, de är ju så otroligt långt nere nu faktiskt, måste man säga det. Och ändå är de ju ganska nära faktiskt, och mot alla odds då kanske tar den här, men Det är ju inte tack vare att det skulle vara bra programmerat eller bra skött på något sätt, utan det blir ju liksom, ja men Ranieri gick in och styrde upp någonting och man på något sätt knöt nävarna efter att Monchi också drog, och det är liksom, det är ju inte Palotta som har gjort någonting positivt överhuvudtaget. Han är ju väldigt stolt, Palotta, över att Roma är, ja men vi håller absolut världsklass digitalt. Det är ju liksom... Den spelar han ju on repeat hela tiden. Du vet. Så bästa Twitter-kontot. Liksom. Ja, men exakt. Och vi gör, du vet, starka på Instagram. Roma, yeah. Roma Channel och hit och dit. Liksom. Mm. Och det är han ju liksom superstolt över. Va? Briljanta stories. Mm. Du, får jag bara säga en grej då? Apropå Martin är ju vår estet i Eurotalk, och han har ju synpunkter på tifon och du vet sådär. Jag då, som är en enkel man då, som undrar då till ett proffs. Jag känner när jag ser såna här banderoller, alltså budskap som är liksom så här, någon håller upp någonting, missar ner det, och så kommer en text lite längre ner. De här är ju kanske mina favoriter. När jag är med. Du tycker de här är okej? Okay? Jag tycker de är jättefina, men jag är sämre på tifostil än vad du är, tror jag, så det är något fel från frågan. Jag gillar absolut sånt där. Ja. Fint budskap, fina grejer som dyker upp. Ja, jag gillar att läsa också. Så och, det... och väldigt mycket Italien. Det här är ju klassisk Italien. Jag vet inte om man kallar det här något speciellt. Det finns säkert olika namn på det i någon tifovärld då, som jag inte begriper. Men det här är ju väldigt mycket Italien, just den här typen av budskap. Med kan du översätta för dem som sitter och tittar? Ja, det kan vi göra. Det är Mr. Ranieri är ju då... Ja, Mr. Ranieri. Okay, ja. Det är ju han där uppe i hörnet. Där då det behövdes så att säga, steppar han upp eller han svarar jag är här helt enkelt. Presente betyder att man är på plats. Ja, jag är här. Mm. Och nu får du ta emot hyllningen då av ditt folk. Mm. Tua gente. Det måste jag, att apropå, jag håller ju med om att det är misskött Roma, men det finns ju någonting bra, och jag tror att lite där ni pratar om, jag kan bara utgå från att de sitter och väntar på en affär som inte riktigt är klar ännu, och att det är därför inte händer någonting för en ny ägare, och det enda jag ska tänka mig... Tror att det blir ny ägare, det är den affären? Jag tror det. Någon ägare, helt ny ägare säger jag inte, men det kommer ju bli en ägarförändring, det måste det vara, annars så är det helt obegripligt att man låter det gå så, och liksom... passiv som det är nu. Jag kan bara tolka det som att man sitter i någon slags slutförhandling med någonting. Där jag tror att den som tar över det här, om de har hyfsat sportslig kompetens, så finns det någonting bra nu. Och det är en trupp som är rätt ung. Den behöver typ rensas ur lite, nästan för många unga. Och så kan det med lite rätt tränarval, med små spetsiga grejer, så kan det här bli riktigt bra, tror jag. Och en ny ägare skulle ju rent teoretiskt kunna göra en De Rossi-flirt också. Det ska man ju, exakt. Man kan ju leka med tanken. Det finns två sätt att se på det. Ett att det är livsfarligt. Två att det är en rätt skön... En är att ett av kraven kan vara nya ägarna, att ni får städa ur gammalt först.
exakt dit jag ville komma. Den som var väldigt tydlig med det var ju Arilio De Laurenti som då sa att ja, men De Rossi skickar, jag tar honom på uppstuds, jag tar honom direkt liksom. Och är det inte så att det är så enkelt att Palotta håller på att sälja nu och man städar ur, det vill säga man klär bruden helt enkelt. Mm. Så det tycker jag är, det är man ju också skyldig att spekulera. Var det en värdigt avslut han fick? Alltså, jag jämför med Tottis extremt, alltså, det var ju, där satt ju folk och tittade i timmar och det rullade på liksom. Och det var ju liksom, det annonserades ju tidigare vad gäller Totti. Det hann på något sätt förberedas och så. Nu vet jag att en kompis aldrig fått till oss Totti avslutet nå, det hade inte varit rätt eller? Nej, inte, nej men inte kanske på den nivån. Totti är ju någonting, han var ju liksom kungen av Gud, alltså vet så där, men det här är ju liksom, det här är ju nästa steg ner liksom. Och jag men om man tar i relationen till fansen och så här, så känns det ju som att det här någonstans var mer De Rossi. Alltså, det var lite ruffigare. Ja, liksom. Det är regnig bild. Ja, men liksom alltså, det är ju klockre. Alltså, bara gå upp och möta kurvan. Liksom. Mm. Kontra att alltså, Totti är ju, det är ju lyxförpackning. Liksom. Mm. Det, där kan man ju kosta på sig det. Och då kan man ju säga att det här är finare ändå. Ja, alltså, ja men det här är ju så äkta. Och det är ingen corporate någonting, utan det här är bara... Du kan ju inte se De Rossi liksom bli upppissad i något jävla skit. Alltså, någon sponsorgrej. Nej. Nej, jag tycker också att det är en poäng, även om jag tror inte att det var regisserat så, att, utan att det är mer folks goda vilja och hans goda vilja, vilket jag tycker också man ska ge honom beröm för. Han har hanterat det här, i varje fall från mitt perspektiv, på ett väldigt värdigt sätt. Proffsigt. Superproffsigt. Men... Vilket gör att det bara blir ännu, så jag håller med, det här är två typer av olika avslut där det här är helt rätt för det här. Det andra har helt rätt för Totti. Liksom. Tror du att han då, med tanke på att han får sparken ifrån Roma, det är ju helt uppenbart, han vill ju fortsätta, de vill inte ha honom, det är ju liksom en tydlig nobb. Det ger ju De Rossi något form av carte blanche att välja av raka klubb på liksom ett sätt, om det varit så att om han hade lämnat själv, och Roma har sagt vi vill ha kvar dig, nej jag vill inte ha er. Mm. Nu känns det som att okej, nu är han ju utsparkad. Men vad tror ni om De Rossis liksom framtid? Jag menar, visst, i Napoli säger de så här, kom hit, snälla rara, du är välkommen. Mm. Jag tror att det är fler klubbar som är säkert är sugna på Italien att ta honom. Blir det en fortsättning i Italien? Är det så? Eller är det så att han känner att nej, jag vill inte åka tillbaks och möta Roma i en annan tröja? Då, alltså i Serie A. Så borde han ju känna, kan jag tycka. Så att, jag menar, alla pratar ju om att det blir MLS, liksom, vilket ju låter, och det mest vedervärdiga är ju allt att så Palotta ska hjälpa honom att få ett bra kontrakt i MLS. Känns ju som att om det skulle ske. Hade det inte varit intressant, för jag tänker man de här två också, om man jämför det Totti, så det är mycket troligare att De Rossi blir fotbollstränare för mig. Liksom. Mm. Det känns som att han kommer att bli fotbollstränare. Mm, då, jag håller med. Ska inte han dra och spela gratis för City med Guardiola eller något sånt? Är det inte sån flytt han ska göra? Mm. Och typ, jag tror att Guardiola, du vet, hitta någon sån lösning liksom. Alltså för grejen är att när man sitter och kollar, jag tror att jag såg nu bara två matcher live med honom Liverpool i år. Ja. Men han har ju fortfarande så oerhört mycket kvar att erbjuda på fotbollsplanen. Och jag kände ju nästan hela året, visst han har haft sina skadeproblem, men när han varit frisk, spelade Rossi. Han ger er Roma någonting som ni inte har. Alltså, ja, och han har ju också spelat då med kväll, så att när han har varit fit, så att han, och då har han både ju varit väldigt viktig. Han har gjort det, men han har ju suttit väldigt mycket bänk också. Jo, men för att han inte riktigt var fit. Nu, men jag tänker på det, så blir Liverpool ett så här val för alla. Jag tänker få honom väldigt billigt för Liverpool. En karaktär att få in för att vinna. Och som också då kan få en skolning. För någon väg han ska gå, så är det väl inte Guardiola-vägen kanske. Det är kanske Kloppvägen han ska gå liksom. Mm. För jag ser någon som, och så skulle jag tänka som spelare i hans position nu. Vad ska inte MLS göra? Han ska ju gå någonstans. Ja, jag hoppas att han inte gör det. Det är väl inte helt fel att bo i Kalifornien i och för sig. Du, ska vi härligt med Roma där. Bara snabbt då tänker jag med kring Fiorentina då, som alltså höll på att åka ur ligan. Ett lag som har oändligt mycket talang runt omkring sig. Ja, det har pratats om fina spelare och fina grejer som görs. Och det har varit tränare som har varit fina. Och det är en fin arena, det är en vacker stad. Det är bra. Men allt är fint. Allt nästan är bra. Men förutom det som händer innanför den där kritade linjen. Ja, skitade sig. Vilket ju beror på det som händer utanför den kritade linjen. Det vill säga att det finns en ägare där allting, jag menar, det har kokat torrt för länge sedan. Och det är liksom, det här är ju priset man betalar när man har en ägare som alla vet om vill bort. Helst, om de bara kan få någon att
liksom lägga upp tillräckligt mycket deg. Det är ju liksom, det är ju det vi nu ser. Nu pratas ju om att Comiso. Ja, precis, ska köpa Fiorentina för 150 miljoner, om det är euro eller dollar. Det är euro. Ja. Men det är, jag tror att det är euro i alla fall. Jag blir osäker nu när du spelar upp dollarn. Nästan här. Samma skit nu. Ja, för oss ja. Nej, men Comiso är ju, han nämns ju on repeat hela tiden på att... Vad är det för någon? Ja, det är New York Cosmos ägare. Och en han är ju född i Italien och så flyttade han dit i tidiga, typ 12-13 vill jag minnas, någonting sånt. Det finns ju ett väldigt stort problem med Comiso, bevisligen väldigt framgångsrik affärsman, för han har ju gjort en enorm karriär och blivit mångmiljardär då borta i USA. Men han är Juventino. Och det vet alla om. För han har ju liksom nämnts i tidigare, han var ju aktuell för innan Elliot tog, han gick ju mot Elliot till exempel. Comiso ville ju verkligen ha Milan. Så då nagelfors ju liksom allting han har hållit på med i livet och vad han höll på för klubb och så vidare och så vidare. Och då kan man ju tycka, skulle det ha funkat i ett Milan-perspektiv då, att han var Juventino? Jag ska låta det vara osagt, men jag ska säga att i Florens är det helt omöjligt att han kan vara, även om han var det bara som barn, och säger, är du med, det kommer någon sån här tillrättalagd historia, att ja, men jag var det, och sen när jag blev 20 så, du vet, var jag någonting annat, bla bla bla. Det tror jag inte på. Så jag tror väl egentligen inte, jag har svårt att tro på Comiso. Han har nämnt sig så många olika klubbar. Vilket i och för sig är rätt vanligt. Någon som verkligen vill in i fotbollen. Du vet, man... Är det illavarslande att han verkligen vill in, eller har han något att ge, tror du? Gubben är gammal. Han är 70 plus. Liksom. Jag bara känner, det är så här Diego de la Valle som är på väg ut. Och han är ju storebror de la Valle. Han är ju yngre med x antal år. Så jag bara känner att det här blir... Jag tror inte alls att det blir... Men de la Valle blev ju... De skulle ju sälja för några år sedan och sen så... Ja, de har väl försökt sälja hur många år som helst. Ja, men sen blev det ju med det tragiska liksom, dödsfallet och liksom, på något sätt där och då så slöts ju liksom leden lite grann runt Fiorentina liksom, i alla delar. Jag fick på sin sista chans. Och tog den inte? Nej, de var bevisligen... Har de haft för dåliga bud eller? För de är verkligen rätt sälja. Ja, nu är det ju mycket prat om att det tidigare ska ju då kravet ha varit 250 miljoner tidigare. Och nu är vi ju nere på, nu pratas ju om 150 här i det är väl New York Times som rapporterar. Och det vill säga att de pratar med Comiso då såklart. Va? Så att priset har ju bevisligen sjunkit ganska rejält. Så det har kostat dem 100 miljoner euro. Och framförallt det kostar de otroligt mycket badwill. Mm. Mm. Nu går jag runt i Todd-skor här idag. Ja, men, och där har du dessutom haft protester i Florens. Det är med där supportrarna då, som kanske inte går omkring i Todds, men liksom supportrarna ändå inte ger sig på butikerna, det ska jag väl inte säga, men de protesterar utanför. Alltså det blir krångligt för businessen, så att det har ju faktiskt blivit, från att ha varit en enorm goodwill-övning i fotbollen av bröderna de la Valle, eller familjen de la Valle och Diego de la Valle, så är det ju väldigt mycket badwill nu. Och men så är det ju också över tid med fotbollsägare, det vet jag också. Men konsten att sälja tid. Extra mycket badwill, så får man väl ändå säga. Quagliarella vinner skytteligan, 26 kassar. Sjukt. Det är sjukt. Nu det säger Napp... mot Gusten känns så himla härligt. Ja, vad var det? Ja visst, vad var det? 13 mål sa Gusten. Jag bara, han är ju lätt 13 mål. Ja, det jag kunde inte förstå. Ville Gusten att han skulle... Han det var mindre än 13. Ja. I år? Ja. Vi sa det tidigt i säsongen. Vi får nog snacka om det här, tror jag. Med Gugge? Alltså, ja, ingen kunde förutsäga att han skulle vinna. Vi får snacka om honom. Ja. Nej, men den är ju helt enorm, den säsongen han har gjort. Och nu säger Napoli då... Det känns som att de vill ha alla gamlingar ner till sig. Det är ju lite men... snyggt. Du har ju en annan hårt ansatt Aurelio De Laurentiis, president där, som också har lite problem just med grejerna. Så han är ju i sig rätt en av de president som är mest obekymrad om... Han förstår vikten av relationer, men han är också väldigt osentimental. Han bor ju inte ens i stan. Han bor ju uppe i Rom. Han bor ju i Rom istället. Precis. Eller Rom, ja. Så att jag tycker ändå att det är rätt snyggt. Roma, för jag menar, eftersom han, Quagliarella, nu var tvungen att lämna den här stalker-grejen som vi har pratat om tidigare, så... kan jag tycka att just den här grejen är en ganska snygg liksom reach out och till Quagliarella. Det är säkert att han kan få x antal mål av Quagliarella nästa säsong dessutom. Så. Juventus imploderar i slutet av säsongen, vinner ju ingenting och har ju liksom det pyspunka.
Allegri meddelar, eller de meddelar att de ska gå skilda vägar. Han dyker upp i någon ny frisyr också som såg fruktansvärt symbolik. Ut. Symbolik. Men då pratas nu om... Tröjan, symbolik. Ja, den gillar jag inte riktigt. Nu pratas det ju då om nya tränare. Då är det glädjen är nog på ett sätt, men lite jobbigt på ett annat. Det är att Sarri nämns. Mm. Och sen så Pochettino namn dyker upp också i det hela. Contes namn snurrar ju fortfarande lite grann runt, även fast det verkar vara en mer troligt att han hamnar i Inter. Mm. Vad tror ni om kommande tränare då nu när vi har ytterligare en veckas spekulationer och snack runt det? Jag tror ju på en italiensk tränare ändå, det måste jag ju säga. Det är... Men Sarri, om man bara ska hårdra det, Sarris stil att spela fotboll, skulle det verkligen passa i Juventus? Men det är, alltså det är, i min värld skulle det bli samma krock som när han tar över Chelsea. Det är, det är två kulturer utav fotboll som inte alls har stått för det som Sarri står för. Good point, och det är precis samma frågetecken som är med Guardiola som ju också har diskuterats då. Det var ju intensiv ryktesspridning i veckan som gick där, men till och med man plockar ju fram datum, för det visar sig att Juve Stadium på någon, skulle vara stängt för någon commercial event eller vad det nu var, vissa datum. Och då är det med i Italien vi pratar om, okej, där har vi en tränarpresentation och så vidare och så vidare. Så att, behöver vi kolla igenom alla flygbokningar. Ja, men exakt. Och så, hur var det nu här? Guardiolas brorsa, han var ju här i mars, hur fan var, alltså i Turin, är du med? Och så börjar man lägga det här. Liksom pusslet då, vilket man ju ska lägga alltså, och försöka pussla rätt hit och dit va? Men samma grej blir ju där, spelet, det är inte det klart. Förra veckan så satt ju då övriga soffan här och sa att det fanns något väldigt logiskt med att Guardiola skulle komma till Juventus, varpå jag sa att alltså, det är ju så ologiskt det kan vara. Men det behöver inte betyda att det är fel heller, men då får du liksom, då får man det där väldigt ologiska valet av Guardiola. Då får du i så fall driva tesen att Juventus vill någonting annat nu, André Agnelli vill någonting annat, det vill säga att han vill utveckla spelet på ett sätt som Juventus i sin historia typ aldrig har gjort. Mm. Och driver man den tesen, då är det klart, då kan du driva de här teserna att ja, men då kanske det är en sån tränare som ska in då, men det normala är ju såklart att vi ska ha någonting mycket mer defensivt. Jag tror att det som talar för att Sarri kontra Guardiola är ju att Sarri för det första är mer potentiell möjlig att få till överhuvudtaget. Det andra är som du säger att han är italienare. Det tredje är att jag tycker mig ändå förstå att ett av de största liksom, eller de största kritiken mot Allegri har ju handlat om att spelet har varit för dåligt. Mm. De spelare de har, att den typen av spelare de ändå attraherat senaste åren, typ Pjanic, Dybala, vill ha någonting annat. Och det talar ju ändå för att ett sånt skifte, och det skiftet är inte lika stort i Chelsea, eller i Juve som i Chelsea, det tycker jag inte. Det finns en annan tradition i Italien ändå av spelarna i fotboll, där Sarris spel mindre avviker mot det blir i Chelsea liksom. För även Juventus är cyniska, så de har alltid haft ett mer, mindre fysiskt spel och mer passningsorienterat spel än vad Chelsea har. Ja, visst. Men då blir det alltså, om man då leker med tanken att Allegri hamnar i PSG som du har pratats väldigt mycket om. Nej, Tuchel skrev nytt. Han gjorde det? Mm. Ja, okej, men nu i veckan är det? Ja. Fan, jag har varit inne i hästbubblan för mycket nu alltså. Mm. All right, var hamnar han då? Express. Ja, men, alltså det... Ja, i så fall säger jag, kom till Chelsea, din gamla rackare. Kör din jävla... Och där hänger allt fortfarande på. Vad sa du? Alltså är ju superkompatibel. Ja, visst. Kan vi inte bara swappa liksom? Mm. Men då hänger allt på det här transfer, eventuella transferförbudet och så vidare också. Ja. Och vem liksom tar det om de vet att Hazard sticker och... Men ändå Champions League fotboll. Ja, inget att bygga om på... Ett år. Ja. Och så har du sitt i diskussionen med avstängning potentiellt, ja, Europaspelare. Alltså det är fortfarande två ganska, det är också ganska intressanta pusselbitar. Alltså det här blir ju den bästa sommaren i det aspekten. Ja, men just att Allegri redan har, att det är klart att alltså, en pusselbit har fallit. Måste vi köra en deadline-sändning eller? är det läge för det? Men jag tycker inte, då är det här mycket låter platt. Jag tycker typ att juli är en intressant månad för ägarskiften, tränarskiften, sportchefskiften. Det sker mer strukturella, strategiska skiften. Och det kommer ju i och för sig göra att det kommer hända transfers också. Men
det är mer intressant därför att det händer, alltså det sker så stora saker. Jag menar, vi pratar om ägarbyten i Roma, vi pratar om Elliot i Milan, vi bara har Italien nu. Fiorentina, Genoa, Sampdoria, helt plötsligt är det fem ja. Lag som kanske blir ägare. Och så har vi tränarskiften som är potentiella på det, eller som redan är klara liksom. Det kommer hända grejer. Och då går man till England så har det skett ägarskiften. Det kommer ske tränarskiften. Spanien har vi sett tränarskiften redan. Det och kan bli till eventuellt om ja. Zidane. Det verkar vara någon liten beef mellan Zidane och Perez. Och nu är Juventus öppet. Det finns ändå lite surr. Ska Zidane dit? Och vad kommer hända då? Alltså det är ju... och Bayern München ska ändå... Ja, men de förlänger med... Ska ändå göra någonting ja. På transfermarknaden. Ja, exakt. Så att det är ju en sommar som är spännande. Som är den mest spännande någonsin, vill jag påstå. Något som också är spännande är ju att Gugge vann numera vårt Europatips, tror jag faktiskt. Oj då. Du kom starkt på slutet. Vad sa du? Du kom starkt på slutet. Ja, gjorde han. Jag tror att han fick 10 den här veckan som var. Och jag fick bara 9. Nej, men fick han också, du ser. Svår rad. Där det som sticker ut någonstans är ju att du och Noah fortsätter ha en egen intern tävling, beef, där. Du kör enkelrad och Noah kör sina 96 rader och landar in på 5. Ett kryss, Christian. Ja, det blev så i slutändan. Jag vet att alltså, när man radar upp ettan så, jag vet att, är du med? Men vad fan, jag trodde de skulle sluta så. Så är det ju. 50% rätt i Italien i alla fall. Ja. Nej, förlåt. CB kvar där, missar du. Det alla missar på var ju att Tromsö gick och vann mot Molde som har startat bra. Sen fattar inte jag den här jävla konstiga ligagrej de håller på med nere i Danmark. Med, där de ska ta sig till... Jag tror så här, CL, va? Nej, Europa League-spelare. CL vinner ju... Sorry, jag menar Europa League. Och sen så börjar det bli liksom... Inbördesplay. Ja, exakt. Ja, alltså, men den är ganska intressant grej. Nej! Jo, vet varför. Om man vill öka på... Och då tänker jag så här... Ge ettan, tvåan och ettan och tvåan och trean vad det nu kan vara sina platser. Men den sista skulle man då kunna öppna upp för att bli fler tävlingsmatcher på ett år. Alltså som verkligen gäller något. Men det är väl både Holland och Skottland har väl liknande varianter. Briljant. De får tre matcher. Nej, David, det skotska där... delas ju så här ettan till femman, sex till tio spelar någon egen inbörde så kan de ändå gå om varandra. Nej, men inte gå om, utan det är när det är klart. Ja. Ungefär som man kvalar i Serie B för att komma upp. Liksom. Vi har ju Svenska Cupen. Det är ju egentligen ett klassiskt playoff. Det vill säga att du... Svenska Cupen är ju så. Splittar inte serien under seriens gång så att säga. Utan, men okej, och så är det några som ska... Göra upp någonting sen. Ja. Det kan jag ut Serie B-perspektiv gå igång på. Absolut. Nej, fy fan. Ja, jag bara lekte med tanken. Jag tyckte det blev lite intressant igår. För att min kära vän Patrik Karlgren står ju här i Randers. Och de är då nu framme i finalen utav det här Europa League-spelet. Och det är ju jättekul. Men det var sen gillar jag Århus, Jakobsen. arkitekten har ju sin bas där. Det jag kan tycka är att med det sagt, eftersom jag nu outar mig själv då, som att jag gillar playoff och playout. Alltså jag vill ju inte att... Jag vill ju fortfarande inte att, alltså, att liga eller att titeln är första platsen. Alltså har du kommit etta, då ska du ju... Absolut, längre ner. Och så ska ju några åka ut och så ska några ha chansen att kvala sig kvar. Och jag tycker att playoff playout är skräp. Jag vill ju ha att trean kvala mot tredje ovanifrån, möjligtvis. Men att komma spela mot trea i tabellen var 20 poäng före sexan. Mm. Och så en enskild match får en utvisning mot så att sexan slår trean. Och går till högre divisionen. Det är helt orättfärdigt och helt emot min syn på fotbollen borde agera. Det är fan hockey över det liksom. Mm. Så har de ju de här reglerna då för att bara ta sig det att man har ju då den fördelen att har du kommit före i serien då har du ju en fördel där så att säga. Du räknar inte 20 poäng med mål att göra vad man börjar hemma och borta. 20 poängs fördel. Nej, men jag pratar inte om uppflyttningar. Uppflyttningar. Det skulle du kunna, säger är mindre dåligt. Det skulle kunna vara någon inte Toto. Ja, men den här nya jävla ligan som ska dra sig igång. Europa League 2. Ja, där alla kreti och pleti ska få spela. Men fan, ge den jävla skiten. Lag 5-8 i Allsvenskan ska ha något eget kval. Ja, exakt. Det gör någonting där. Men däremot så ska jag säga, när jag satt och kollade Serie A igår och slutet på den, och man sitter, alltså jag höll igång med så mycket skärmar. Alltså jag kände mig som... Jag kände mig som Martin Åslund. Nej, det går var stressande. Det var jobbigt. Ja. Men då känner jag,
alla jävlar som inte fattar storheten med en rak serie. Mm. Här har de det. Mm. Det här är ju facit. Det här är svinmäktigt. Alltså det är ju den bästa Serie A-sagan i alla på 15 år, 20 år, jag vet inte. Förutom inte kvalitativt, men i den spänningen, vad sa du? Ja, inte med Juventus. Nej, men vi fick all annan att ha fem matcher eller sex matcher sista om som gällde någonting. Det är ju... briljant. Ja. Ska vi kolla totalställningen då, min gode vän Björn? Ser du det? Du har sex poäng nu, det är kört. Men ett bra ryck. Vadå, är det många veckor kvar? Det är en kvar. En bara. Kom igen David! Ja, är... tänk om det händer en sån här... imploderar. Är du med? Gusten kanske blir halt inför finalen. Ja. Eller skulle han lämna in. Det vore en sån sak. Se till så att han inte kan lämna. Ja, vi får stänga ner internet eller någonting. Va? Får det en slumprad, då blir det han vinner på. Det har man gjort tidigare. Mm. Okej, England, mina damer och herrar. Och det är ju, det rör på sig i City, dina antagonister. Mm. De är ju upprörda över att egentligen ingen bryr sig. Mm. Över att de har vunnit. Och de får inte den kredden som de förtjänar. Och då säger Mubarak, alltså ordföranden, våra rivaler är avundsjuka. Och när jag läste det här, då tänkte jag så här, men ni har ju faktiskt inga riktiga... Alltså vet så här, för United, en United-supporter... Så är ju, visst, det finns någon form av statsrivalitet där. Men det är ju Liverpool United som är liksom hardcore-grejen. Och ni har också Everton-grejen mot varandra. Så de behöver ju få någon tydlig antagonist. Och ett tydligt svin på planen. Någon som man kan börja hata. Alltså någon, alltså någon som ger en någon känsla någonstans. Kompany har varit för snäll. Alltså han är för sympatisk. Man kan inte ha en, alltså vet så här, det händer ju ingenting. Man känner ju ingenting. Jag tänker så här, de spelar för bra fotboll, du vet så här. Men precis, alltså ett enkelt sätt att lösa här är att de har börjat tokfilma hela att de gjorde lite sala liksom och bara lägger sig ner. Det hade ju varit ett sätt, snabbt sätt att kunna få lite... Alltså du kommer VAR i nästa år så det skulle kosta så mycket. Okay, ja. Nej, alltså, får du köpa VAR också. Jag tycker väl det här uttalandet liksom att rivalerna är... Att vi skulle, alltså att rivaler skulle vara avundsjuka. Alltså problemet är att de själva inte har lyckats skapa en hype runt sig själv. Alltså fantastiskt fotbollslag. De spelar ut, de joggar ju hem både cup och liga till slut. Men har du inte själv liksom ett varken lokalsamhälle eller en förankring som skapar en wow-känsla kring, alltså man kan ju säga vad man vill om det, om man måste ha fansen för det, men det behövs ju uppenbarligen för att i alla fall alltså bygga den här känslan av att det är något häftigt som faktiskt händer, alltså guldfiranden när det blev nästan faktiskt periodiskt när man såg Ajax firade några timmar tidigare, så såg man Citys guldfirande därefter, alltså det är ju väldigt svårt. Alltså, det finns ingen rivalitet. Jag tycker inte att någon är avundsjuk på dem. Utan det är bara att det faktiskt inte... Alltså, det finns ingen trigger i varken hjärta eller hjärna. Alltså. Ta för dig då till exempel. Ni har en briljant säsong. Det får man ändå säga. Och ni har chans att vinna den finaste utav europeiska titlar. Men låt säga att det varit United som hade kommit före er nu. Mm. Då hade du varit helt knäckt. Absolut. Fullständigt knäckt. Mm. Men nu är det City. Mm. Och då känner du... Inte så mycket. Tyvärr, alltså, det är sen blir det en extremt speciell säsong. Och jag har väl tagit till mig den här säsongen, de här 97 poängen, som att det är liksom bra nog. Jag kan ju inte sätta mig in i en situation att det hade varit United, vi hade snubblat på målsnöret mot på 98 poäng. Jag vill tro att jag ändå hade varit jättestolt över det Liverpool presterade, men det är klart att det ändå hade, alltså, det hade ändå fallit över i en känsla av liksom... Det här jävla United liksom. När det är City så finns ju inte det. Alltså man är inte frustrad i det. Det kommer inte naturligt. När man är på plats i Liverpool så pratar vi ju aldrig om City som ett lag vi egentligen alltså, bryr oss om på det sätt som du sa. Det är United, det är Everton som är lokal. Och där finns ju egentligen, tittar man i modern historia så finns det ju alla de här tidiga Champions League-uppgören med Chelsea som skapade en viss antagonism, en viss José Mourinho ser ju till att spä på det. Där var ju han och Rafa någonstans, de lyckades ju skapa faktiskt en rivalitet. Sen gillar inte ni riktigt Terry heller.
Nej, där har ju funnits... Nej, men där fanns det ju de här klassiska engelska svinen. Ja, och även innan det så var det ju Robbie Fowlers hån mot Graham LeSoe att han eventuellt skulle vara homosexuell. Och det var ju ja, rätt mycket grejer som har skett mellan klubbarna som har liksom rört upp det. Och Chelsea har ju ändå haft, om man tar våran relation, vi har ju haft det, Dennis Wise har inte varit en, någon som var älskad på Anfield, om man säger så. Men City tycker jag liksom har skalat av allt sånt där. Jag kan ju som Chelsea-supporter känna så här, om inte vi vinner, kanske sitter det lika gärna vinner, för jag kunde inte bry mig mindre. Nej, men det, och det så var ju diskussion, det märkte man ju tidigt när Liverpool liksom gick ifrån lite i vintras, då var det ju, då samlades ju stort sett hela fanbasen till varenda annat engelskt lag i liksom något gemensamt uppror att se nu till att lösa detta, sitter vi klarar inte av att Liverpool-supportrarna får luft. Och någonstans är det väl, det är ju kredd tillbaka till att det faktiskt finns en levande supporterkultur. Mm. Alltså det vet man att de säger, för att det är bättre att City vinner, för det är ingen som bryr sig om dem, så, och så börjar vi om på nästa säsong. Mm. Medan på samma sätt om det är Liverpool eller United eller till och med Chelsea, Arsenal, då till vissa, Arsenal är ju väldigt stor i Sverige om jag säger så. Mm. Så vet vi att det lyfts på ett helt annat sätt. Men med City fans som bara förlorar så tycker jag det är ju de som är väldigt... Alltså de har ju svårt att hantera detta. Alltså de som faktiskt brinner för City, som inte får synas nu fast att de har gjort detta fantastiska. Så är väl de som snarare är avundsjuka på alla andra, tror jag. Men om jag tar ett steg tillbaka från mitt liksom, att jag håller på ett lag i England och jag bara tittar rent objektivt på vad City håller på med, så det är klart att jag fascineras över det sättet som Guardiola har fått dem att spela sin fotboll. Och att det är ju som bara en älskare utav sporten fotboll, så sitter jag och njuter över det sättet som han spelar sin fotboll. Det är klart att jag kan uppskatta det på ett sätt som ja, jag tror inte man har sett så härlig fotboll, alltså när det verkligen flyter som han har gjort det. Och han har ju tagit ett lag som inte var givet toketta och fått dem till att faktiskt vara en tydlig etta. Sen så stör jag mig lite på folk som säger att de har investerat och köpt för mycket pengar, men det har ni gjort, det har Chelsea gjort och det har United med all önskvärd tydlighet också gjort. Så att det där med pengar är vad det är. Liksom. Det kostar att investera i en trupp. Liksom. Så det är ju faktiskt en väldigt trött diskussion, kan jag tycka, den här med att det är ett köplag. Då, för det är ju egentligen det vi pratar om. Sen kanske de är ett, då får man i sådana fall argumentera att de är ett köplag på en ny nivå. Då, att det är andra aktörer. Men jag kommer ju inte ihåg, men jag menar, Arsenal var köplag på 1920-talet. Är du med? Det var ju Liverpool 70-80-talet. Alltså på den nivån, då var vi bäst och då plockade vi de bästa spelarna. Alltså, och köpte de dyraste spelarna. Och jag tänker Deportivo La Coruña då. Kom från ingenstans. De Nilsson. Köpte massor. Nej, inte De Nilsson. Det var Betis. Jalminha. Ja. Rivaldo och allt. De var vattenvärda liksom, för de hade köpt sig till framgång. Juanfran var där, va? Det vet jag inte. Nej, alltså, du menar... I Deportivo? Du menar högerbacks Juanfran? Ja, var inte han där? Måste vi kolla. Nej, men ja, det kan, du menar att han spelar... Nej, men jag håller med om att det är trött. Ja. Så här. Det är ju så det är liksom. Och sen kom Chelsea och gjorde sin grej liksom. Ja, men vad fan... Det, sen får man också säga, jag tycker alla tar bara för givet... Att det är lika med... Ja, men det är lika med... Alltså, självklart så får man liksom... 100% utväxling på varenda jävla sekin. Det är svårt att gå från en situation med lite pengar till mycket pengar. Du kan ju lika gärna misslyckas faktiskt. Mm. Här har man lyckats liksom. Så jag säger, ger vi bara City lite tid här, då kommer vi, alltså jag tror att det här är en icke-fråga om, självklart beroende på vad som händer under, låt oss säga, kommande 5 år. Men om 5 år, ja, men då har vi säkert liksom någon rivalitet och allt möjligt. Då har det liksom rättat till sig, den här sättningen i systemet. Liksom. Ja, men får man rivaliteten utan den här genuina supporter? Alltså de har ju det, det ska vi inte säga, men de är ju inte lika... Ja, jag säger bara, ge det lite tid, så tror jag att det där kommer att sköta sig självt faktiskt. Han var inte där, vad fan? Helvete. Nej, jag vet inte vem du tänker. Du tänker väl på Fran då kanske? Fran tänker jag på, ja, det är klart. Vänsterfotad finspelare. Ja. Victor. Från Real Madrid. Amaviska. Många, det var fin vänsterfota också. Okej, okay, härligt. Bra surr om... Deportivo. Ja. Låt oss vandra långsamt vidare.
mot det som händer i veckan. Det är en Europa League-final och kan bara konstatera att Kanté missar han vred knät igen på träning, väldigt onödigt, och sen så var någon och sen så blev det ju skada på Loftus-Cheek när de var borta i Boston och spela en uppvisningsmatch, jobbigt och så vidare. Men och sen så har fanskapet Giroud fått förlängt nu också. Alltså det finns osmakligt med honom. Fan, din ovilja mot honom är, alltså, den är monumental. Ja, fruktansvärd. Jag tål honom inte. Så. Lite onödigt av dig tycker jag. Nej. Faktiskt. Men jag är heller... Jag är svårt att spela. Ja. Skämtar du med mig? Nej, jag tycker inte det. Vi är odugliga med honom på plan. Mm. Jag har också haft svårt att se för han får spela så mycket i Frankrike. Och, alltså, är det talat? Måste finnas bättre spelare. Ja, fan du. Fan, för att träna upp dig i ett halvår så gör du bättre jobb än vad han gör där framme. Och hans jävla fåfänga. Mm. Vet du, så fort han har gjort en mål. Han är mer intresserad av att leta upp en kamerajävel för att se vacker och snygg ut än att vara... Det kan man inte säga mig i alla fall. Nej. Ja, skitsamma. Vi återkommer till den. Det finns så mycket att säga om valet av arena. Och jag tror vi har sagt det mesta runt det. Och att det spelas i Baku och allt möjligt. Och UEFA då, som då skulle få en ny start genom alltihopa, och det ska, allting ska bli så mycket bättre. Det sa ju Karl-Erik Eriksson, visst heter han det? Karl-Erik Nilsson också. Mm. Det skulle bli så mycket bättre nu, och nu sitter han och det... Bjuder honom till 3-5-2. Va? Bjuder honom till 3-5-2. Ja, och sen så vad fan, det första de gör, lite cash från Azerbaijan. Mm. Bam, så lägger de det där. Ja, men det är så det får. Ja, men du, vi tar oss mot... den stora matchen den här veckan, och det är ju Villa mot Derby. och det är på lördag. Först då, ni har ju inte vunnit ligan, men ni har ju lyckats vinna Champions League. Mm. Lever du fortfarande i att det är större att bli bäst i Europa, alltså vinna Champions League, eller är det större att bli ligamästare? Jag väljer den handen. Ja, sorry. Ja, nej, det men måste alltså, du göra. Nej, men alltså att man någonstans utifrån kan säga att det är större att bli Champions League-mästare kan man väl kanske enas. Men alltså, det finns ju ingen Liverpool-supporter som... Alltså, hade man fått välja för 3 veckor sedan igen, vi löser ligan och så ger vi upp Champions League. Alltså, då hade ju alla tagit det rakt av. Liksom. Det är ligan alla trånar efter. Mm. Sen, alltså, det är ju också någon... Alltså, man har blivit förblindad av vad som har... Liksom, det är 29 år sedan sist och... Det är det hela stan liksom går och väntar på. Att få liksom täppa till egentligen truten på grannarna. Om man säger så, det är att få bli störst i England igen. Men sen, alltså att vi spelar andra raka finalen och kan vi nu gå hela vägen och lyfta detta, så kan man nu prata om liksom, någon form av plåster på de såren som ändå finns. Så är detta bästa tänkbara sätt att ändå avsluta säsongen. Men, för själva bygget, Martin, Liverpool och det Klopp håller på med, hur avgörande skulle du säga att de faktiskt tar en titel nu under Klopp? För att det har ju pratats om att de spelar väldigt bra och alltihopa, men fortfarande noll i kolumnerna under titlar. Alltså jag tror inte att det spelar så stor roll för den här basen på utvecklingen. Den kommer fortsätta. Däremot så kan man ju såklart med en sån titel få ett jakt till. Alltså det är ju det är ännu lättare att rekrytera världsspelare om man har vunnit Champions League. Helt plötsligt kanske man kan konkurrera med Barcelona-spelare som man köper. Och det tror jag man behöver vinna titeln för Champions League för att göra. Det tror jag till exempel inte Premier League är samma dragningskraft ändå. Champions League är större för en sydamerikan än Premier League. Mm. Och det är där ändå talangen kommer ifrån. Så att, men däremot, så om man noll titlar efter det här året, så är det helt egalt för mig att prata om hur bra de här säsongerna har varit gjort. Det är en fantastiskt enastående säsong där man bara har förlorat mot världens bästa just nu klubblag. Och det är? City. Mm. Det är ju liksom... Ja, jag tänkte säga att Liverpool kanske är världens bästa klubblag på söndag. Mm. Eller så är det Tottenham. Nej, det är det inte. Premier League-titeln är svårast att vinna i år. För det är den bästa ligan. En liga alltid svår att vinna i en cup. Ja, bra. Förlåt. Ja, men jag håller med. Mm. Men om man då tar era motståndare. Och då tänker jag att ni kan sitta i en liten smågrupp här och diskutera. om Tottenham nu skulle vinna Champions League. Med den nya arenan, vad allt det ger, med den ökade liksom, omsättningen som de kan nå, alltså intäkter, och en Champions League-titel. Hur mycket skulle det bli en katapult för den här klubben från norra London? Alltså, frågan är väl om det är...
jag ska inte säga att det ligger dem i fart, men att det nästan är för överraskande att de gör det denna säsongen. Att det kan vara ett spelare, eventuellt ledare, nu vet vi inte vad som händer med Pochettino, troligtvis stannar han väl. Men en Christian Eriksen som börjar titta sig efter andra alternativ och så vidare. Så jag tror liksom inte ens att spelarna och klubben själva var beredda på att det skulle bli så här. Och det är ju lite vad Liverpool gjorde förra säsongen snarare i stort sett. Jag tror inte att Tottenham per automatik genom en titel på lördag hoppar rakt upp på liksom översta hyllan och börjar värva spelare från Real Madrid eller någonting. Men det är ju klart en jättekatapult och som du säger, alltså, arenabygget och alltså med Pochettino behåller de honom på samma sätt där. Det finns en jätteljus framtid. Jag tror att det betyder mer för dem att vinna än för Liverpool i den aspekten. Liverpool säger kanske också, men att Liverpool är ju ändå, alltså Liverpool är ändå där uppe redan. Tottenham är inte det. Tottenham kommer kunna vara det nästa år helt säkert med de pengar du nämnde, David. Men de behöver kanske en ännu större dragningskraft än vad Liverpool behöver dra hjälp av. Så att ska man säga här nu är du ute. Per Karlsson. Ja, inte bra. Jättebra. Nej, det är kast. Han ska fokusera på att spela AIK. Ja, jag vet. Jag vet. Han ska inte tappa fokus på något annat. Jag menar fan på att han skadas på det läget också. All right, fortsätt. Ja, vad sa du? Ja. Usch. Nej, men Tottenham har... Tottenham, alltså Arsenal, Chelsea. Om Tottenham vinner så är de förbi er. Bara två klubbarna i ett nafs. Mm. De är nog redan förbi er. Om man tittar på intäktsmässigt nästa år kommer de gå om er. De har en högre lönsamhet redan från början. De har ju mycket högre lönsamhet redan innan där. Så att Tottenham är ju, förutsatt att han inte fortsätter vara världens snåraste klubbägare, så är Tottenham nästa års absoluta stora titelutmanare med Liverpool och City. Det är, ja. För jag tänker så här att Liverpool har ju ändå United, haft, det var inte jättelänge sedan ni vann, visst saker går fort och så här, som ni vann Champions League. Ni var i final förra året, ni är i final i år igen, ni kom tvåa i ligan. Många spelare som är spelare för Klopp, alltså, ni har ju inte problem att värva spelare. Och jag håller ju på Boston Red Sox borta i USA, så att jag kollade igår mot Houston Astros för ett seger. Det är ju samma ägare till, och min bild är ju att det är faktiskt ganska bra ägare. De har fått jävligt mycket skit i början när de tog över Liverpool. Men har ju visat, tycker jag, både med utvecklingen av arena. De sitter kvar på Fenway Park, ni sitter kvar på Anfield. Och de liksom kan renovera med respekt. Fint, ja. Ja, så. Och jag tycker ändå att de sköter den sidan av det de äger borta i USA. Boston Red Sox på ett bra sätt. Men det finns pengar någonstans där också. Och det finns pengar. Det är en välskött förening. Och jag tror det kommer komma ännu mer underifrån hos er alldeles strax. Ni är ju på en hög nivå runt. Jag tror inte att en Champions League-titel skulle påverka så mycket egentligen med vilka spelare ni kan attrahera. Men däremot så tror jag för Tottenham, precis som du är inne på, att om de skulle vinna i år, och ett år när de faktiskt inte har värvat någonting, ett år också som kommer när det finns pengar. Alltså, kolla till exempel Gareth Bale. Jag blir klart att de teoretiskt sett skulle kunna lassa upp rätt mycket pengar för att få in, alltså om man bara leker med tanken, att få tillbaka en sån typ av spel. Jag tror inte säkert tror att han går. Det är det sämsta de kunde göra. Ja, men alltså det finns ändå läge för att gå efter såna typ, alltså på den hyllan helt plötsligt. De behöver inte gå för David de Sanchez, utan de kan gå på andra typer av spelare helt plötsligt. Och det tror jag kommer ge ganska mycket. Och jag har känslan av att Pochettino börjar bygga upp ett rykte kring sig att spelare vill vara bli tränare utav honom. Och det känns som att mer och mer hör man spelare uttala sig att det inte bara är klubbar man vill gå till, utan man vill gå till tränare också. Helt logiskt. Och det tycker jag det hörde man kanske inte för 10 år sedan, utan då var det så här, jag går till Real och spelar ingen roll vem som tränar liksom. För sig har ju Real den grejen kvar. Nej, absolut. Ja. Men jag förstår det nu, och det är absolut en utveckling av att dels att jag tror att det har blivit tränarnas betydelse har blivit tydligare utifrån. Och sen har några tränare tagit otroligt stora steg, alltså, tycker jag. Och jag tänker bara det som kan hända i ligan också nu. Låt säga att City får den här smällen då, så de bör få. Om Chelsea åker dit på sin shit, då bör City åka dit på sin.
Låt säga att det är de här två som då i Citys fall inte får delta i europeiskt cupspel. Chelsea får transferförbud i två fönster. Samtidigt som ni ligger bra till och Tottenham skulle gå och vinna. Alltså ni har ju ett jätteläge att faktiskt göra ett tydligt ryck nu. Och sen så tänker jag för er del också lite grann där i en seger i Europa League-finalen. Och sen in i ja, det är extremt viktigt för Arsenals framtida, tror jag. Närmsta 2-3 år så är en minst i Europa League nu, för det är ju Champions League-platsen och pengar. Det är ju, ännu viktigare. Vi pratar om viktiga möten här, så Tottenham, Liverpool är bra för Liverpool. Tottenham är lite bättre, men för Arsenal. Jag tänker, är det ingen risk då om nu en potentiell så att säga, förlust i finalen för er? Jag tänker Valencia två raka finaler, Dortmund två raka finaler, alltså att någon luft går ur. Alltså jag kan inte låta bli annat än att tänka på att fan också, har du varit upp och torskat två gånger? Att ni inte skulle, i fjol var det ganska uppenbart att ni var inte med i matchen heller, va? Men nu är ni ju med i matchen och fan, tänk om ni förlorar den också. Då blir jag orolig ur ett Liverpool-perspektiv ändå. Ja. Att fan, det kan verkligen inte vara bra mentalt att få åka på den snytningen. Nej, men det hade väl varit någon så, om man kände att det var liksom så här, sista kvällen med gänget känsla om man hade fått den smäll. Som Ajax typ, eller? Ja, men då hade det ju varit att det rasar. Alltså, nu har vi ju alltså, Van Dijk och Alisson som är så pass nya. Och, alltså, egentligen hela bygget är ju så otroligt. Så Firmino, Mané, Salah, alla skrev nya kontrakt under förra året. Det, alltså, det, där är en... Känslan är i alla fall, jag vet inte hur mycket support och hjärta som pratar i det, att det där finns liksom utrymme för en förlust utan att det är något man på något sätt... Plus att det finns också, tycker jag, en avgörande skillnad. Valencias position i Spanien var ju att det var så tydligt att två klubbar minst kunde gå och plocka spelare därifrån. I Dortmund kunde ju till exempel Real Bayern helt plötsligt säga så här, okej, fan, de här går ju svinbra. Vi plockar de där två, tre spelarna därifrån. Mm. Men Liverpool har ju dels en attraktion men också en motståndskraft. De behöver ju inte sälja om de inte vill. Så, och det, där blir det att där kan de behålla laget. Ja, det är ju snarare ekonomin som man var problem för de två klubbarna inte kunde fortsätta. Jag är medveten om att ekonomin spelar roll, absolut. Va? Men det är ju tittar man bara tillbaka något, alltså framförallt om man minns alltså 13-14 säsongerna Liverpool senast då var så pass långt fram och nästan vann Premier League, liksom, där det var en Luis Suarez som ensamt bar laget, så känner man ju, vinner vi inte nu, ja, men då är det slut på en hel era liksom. då lämnar han och så då faller ju fan skeppet liksom här. Den känslan finns ju inte nu i alla fall. Inte i supporterled och inte kring klubben. Och det här eventuella surret om att Klopp måste börja ifrågasättas när han inte vinner titel, om så inte skulle bli fallet. Känslan är inte att den diskussionen kommer att komma krypande nära klubben i alla fall. Sen förstår jag att liksom, tyckare runt omkring kommer vilja dra upp det och ta det till bords i alla fall. Men... Ja, men vi har ju, jag vet inte om du har lyssnat eller sett på detta eminenta fotbollsprogram, men efter mötet med PSG så var ju en match som både jag och Martin satt och kollade och pratade både under kvällen, tror jag, skrev någonting till dig, men även sen programmet efteråt, och då var det så här, okej, de här centrala mittfälterna, Milner, Henderson, det här håller ju inte om Liverpool ska vara på en på en högre nivå och kunna ta nästa steg. Samtidigt så är det två spelare som har kommit att liksom växa in i era hjärtan, ni som står där och håller på det här laget. Hur ser du på deras vara eller icke vara i... Jag håller med fullt. Det PSG är borta. Jag minns att jag var på semester och lyckades hitta någon riktigt usel stream. Vi satt ner på Kuba och så skiten. Och det var alltså det här arbetande, alltså det hårt arbetande mittfält som under förra Champions League-säsongen vid vissa tillfällen och framförallt kanske hemma på Anfield när matcherna någonstans spelades runt, alltså när det är bara det här elektriska som det kan bli, alltså där blir de ju rollspelare som är upp och ner och överallt och det funkar någonstans, men ska du liksom rent taktiskt ut och spela ut motståndare eller på någonstans liksom verkligen möta de här världslagen så duger ju inte de tre, och därför har det ju varit fantastiskt, för där någonstans blev ju också kanske
i alla fall den första pennen som slår över där Fabinho ungefär i den tiden gick in och faktiskt blev ordinarie. Och jag tycker ju att Liverpool fick en dimension till när han klev in och blev ordinarie. Sen i slutet av Premier League-säsongen så kom ju även Keita upp till åtminstone någorlunda den standard Leipzig, som vi vet att han har i sig. Sen är det ju jättesynd att han är skadad nu. Även om han tränar inför detta så kommer han möjligen finnas i en trupp. Det är en sån här löjlig VM-truppstil. Så det är ju 23 man man får i Champions League-finalen med sig. Så han kanske finns där, men han kommer inte spela. Men Fabinho, två då av de här som jag tror blir Jordan Henderson och Gino Wijnaldum, det har ju visat sig fungera än så länge här. Sen tittar man längre fram där eventuellt Liverpool kan förstärka, så är det ytterligare en inomhittfältare som har en annan kvalitet i sig. Mm. Tycker jag absolut. Hur tänker du då på, jag älskar ju det där att när om man har ett motstånd att titta på, eller du tittar på dina motståndare. Vad är det du tänker kring Tottenham? Vad fruktar du där? Supporter, alltså vad oroar dig inför lördagen? Nej, men alltså någonstans framförallt om man pratar det här med rivalitet och att City inte finns som en rivalitet, så har ju Tottenham Liverpool byggt, vet inte alls var det kommer ifrån, men har börjat bli lite så här liksom gnabb märker man. Det var ju framförallt, vad blir det, ett och ett halvt år sedan den här sista matchen på Anfield förra säsongen. 2-2 matchen, det var straffsituationer, det var Kane, filmade han eller inte och så vidare. Och sen när Liverpool-fansen byggde upp det, då var ju Tottenham-fansen väldigt snabba med att hänga på vad gäller Mohamed Salahs eventuella förehavanden i straffområden efter det. Så det har ju byggt, och därför känner man alltså den här, att möta ett lag där det någonstans finns den här. De kommer in som underdogs lite, i alla fall om vi tittar objektivt till detta. Och har då chansen att ödelägga hela Liverpools säsong. Så jag hade ju mycket hellre mött Ajax, även om jag kan respektera och liksom egentligen hålla Ajax som ett bättre fotbollslag. Det de har presterat under säsongen i Europa i alla fall. Men jag hade ju mycket hellre mött, det hade varit mycket mer avslappnande ur ett supporterperspektiv. Mm. Och det har varit, både tittar vi på säsongen, så även om Liverpool har vunnit med 2-1 två gånger om här, så har det varit jättetajta matcher. Och vi var ju bara en tavla från ett kryss på Anfield här för några veckor sedan. Liksom. Så nej, det är extra jobbigt att det är det här engelska mötet. Jag är rädd för att det blir en lite tillknäppt match. Alltså, som supporter på sådana här final så vill man inte se allt. Det är klart att det ska vara en taktisk aspekt i det. Det vill man ju vara. Men jag är rädd för att de också kan vara för bra, lite för avvaktande. Det är en final totalt, att vi får en avvaktande. Men finns det någonting i att vi vet att Klopp kan ju gilla att gå för det liksom så. Men tror jag att det kan bli så att Liverpool går ut och chockar som liksom bara sköljer över? Det finns absolut en aspekt. Eller är de rädda för det? För att du vet att Tottenham är ganska bra på att leva på motståndarnas misstag lite grann också. Och det är Liverpool också egentligen. Alltså det är det som blir absolut. Och det är så svårt att få ihop en matchbild här på förhand. Och jag tror inte att den blir stillastående passning och hålla bollen i en backlinje. Jag tror absolut inte. Men att det blir ganska liten risk blir att de kommer spela långt nerifrån hela tiden. Tottenham gör det konsekvent. Pochettino spelar väldigt, hans lag spelar väldigt liksom sällan nerifrån när de blir satt under press. Den minsta lilla pressmotstånd som kommer mot dem spelar de långt. Och det tror jag att de kommer göra konsekvent. Jag tror Liverpool också har tendenser att göra det emellanåt. De försöker, framförallt sen Fabinho kom in, så har man ju, tycker jag, till och med svängt under våren den här matchen man sett, som jag tycker att de tar för lite för stor risk, så att den kapacitet jag ändå bedömer att de har på en plan. Men de kommer ändå spela mer. Men det är frågan om Klopp vågar spela nerifrån, utan då blir det som du säger, då skruvar han på det. Men det får ni ingen effekt av om motståndaren bara spelar bort den. Och då får vi en tillknäpp match, inte i vad matchen flyttas fram och tillbaka, men i spel och i chansväg så är det risk att det blir det. Så att det, samtidigt då, som om det blir den typen av match, så är ett snabbt mål och så förändras det. Men de känner man lite för bra. Jag tycker inte de här tillställningarna i Premier League har varit dåliga, men de har heller inte varit så där. Nej, det är inga hur mycket tror du att det betyder då? Ajax mött dem bara för att det. Ajax hade ju spelat nerifrån. Med risken att det kunde stå 3-0 till Liverpool i halvtid, så det ändå, vi vet att det hade blivit en match där det verkligen hade balanserat, riskerna hade balanserat mycket mer. Det tycker jag är roligt att se på. Vad sa jag? Du hann inte säga något. Förlåt. Nej. Vi pratade om matchen. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Ja.
Ja, det blir spännande. Det var något jag skulle säga. Ja, men det du sa, va? Att det blir spännande. Det blir spännande. Nej, men sen, alltså, jag tror Liverpool, som man då pratar också om att känna varandra och scoutat varandra. Jag tror Liverpool som sagt startelv också är ganska, det är ganska spiga. Jag tror Tottenham har full koll och kan liksom förbereda sig, för det. Tottenham är ju lite mer osäkert vad de kommer med. Vi vet inte status på Kane, och samtidigt ska man då peta en Lucas Moura som i stort sett är anledningen till att de är där de är idag, att hur de har spelat med en trebackslinje eller en fyrbacks och så vidare. Så det, där har väl då Liverpool någonstans mer att förbereda sig på att möta Tottenham. Hur mycket tror ni betyder erfarenheten då? Förra året var ni uppe i final, nu är ni i final igen. För Tottenham är första gången var på den här nivån. Jag tror att det betyder mindre än vad folk vill göra gällande. Det är en aspekt att bära med sig om matchen blir svänger fel, tror jag. Det är skönt att ha det. Men alltså, ännu mindre eftersom de känner varandra så bra liksom. Så att, jag vet inte. Det är klart att det är lätt att skylla på det. Man vill spela ju lätt alltid förklaringar efteråt. Om man förlorat så skyller man på det. Eller sådär. Och liksom, omvänt kan man använda men det. Finns det ingenting i det som man är ganska ovan vid? Alltså, om det är så spel, seriespel, så är det match ut, match in och sådär. Men här är det ju... Om matchen blir fel. Ja. Om matchspelen blir fel mot vad man har förberett. Då är det skönt att ha gjort det en gång tidigare. Det tror jag någonstans det ändå är. Men du, mer efter de här så som ledare i den här match, så pratar du också om vilket motstånd man gör. Man tonar ner såna här saker. Man försöker inte blåsa upp betydelsen av matchen. Man pratar ju om det taktiska, man pratar om sakfrågorna, man pratar om grundspelet. Man håller ju bort allt det här som alla supportrar upp och skissar. Skit i det. Så här gör vi. Och när vi hamnar i de här situationen, då gör vi så här. Så man förbereder sig så jävla noggrant på alla de här eventualiteterna. Men om det verkligen ändå går fel, då kan det en aspekt. Jag tror, men innan det tror jag inte att det är så. Det är klart att allt påverkar. Återigen, vi pratar om påverkansgraden. Jag tror att den är ganska liten. Mm. Håller du med? Nej, men jag tror det enda, om man återkopplar till fjolåret, så när Salah blir skadad efter en halvtimme och går ut, då känns det som att hela laget någonstans bara tappade. Alltså det var så uppe. Nu hade han ju en extrem säsong förra året också. Och då var det liksom, när han gick av mot ett Real Madrid dessutom, då fanns det varken huvud eller ben till att lösa uppgiften. Nu hoppas vi självklart inget sånt, men där blir det ju då en sån här extrem detalj. Skulle något sånt hända, ja, då kanske Liverpool är lite mer förberedda på en plan B, så att säga. Samtidigt som att jag håller med om det, att känslan på arenan var ju efter att tappade Liverpool ett hot och Real Madrid fick lättare att etablera spel. Men det är ändå två grymma jävla tavlor som vänder den matchen. Real Madrid var bättre, men det är ju inte alls säkert att det har blivit så där. Det liksom, man glömmer att bort det. Jag glömt bort den där stackaren. Så att, jag menar, någonstans så liksom, även om jag håller med om att Salas bort... Alltså när han, ja, men det var ju en spelmässig efter den halvtimmen. Så Real Madrid, men det kanske de hade gjort ändå. Men framförallt så avgjorde det inte matchen. Nej. Vilket det kanske hade gjort om det inte hade avgjort på annat sätt. Men det fick vi aldrig riktigt se. Liksom. Har du förlåtit Sergio Ramos? Ja, det har jag egentligen. Det blev liksom för extremt kring allting med Karius och allt. Nej, jag går inte och hyser agg mot någon av spelarna faktiskt. Stort, eller hur? Mm-hmm. Så stor människa inte jag, kan säga. Men ärligt talat, tycker du alltså, han spelar fult, det var ju en olycka. Alltså att det blir skadan av det är ju liksom, det är ju liksom nej, det tycker jag tycker nej. Har du förlåtit Karius? Nej. Jag träffade faktiskt han när de var besiktas Malmö så träffade honom. Skrek, eller? Nej, men jag träffade honom en stund i lite jobbsammanhang där och fick vi skaka hand i alla fall. Så hur kändes det? Nej, det var inte fan. Har du tvättat handen efteråt? Eller gick det gick undan. Ja, men fan, men man, alltså, det var ju i höstas. Man kände lite på honom. Jag vet ju inte hur han var som människa, men... Känns som en ganska svag personlighet överhuvudtaget, tyvärr. Så man led lite med honom faktiskt. Nöjd med Alisson då? Mycket. Mm. Du, tippa gärna ett resultat till oss. Du liksom, är med hans svara på hur han vad jag mest orolig för hos motståndaren och så resultat för vidskepliga och Christian så är det ju. Ja, men då vinner vi väl över att han svarar. Ja, men vi vinner med 2-0. Ja, jag tror att det går till straffar. Ja. Det är min känsla. Det är fan med ingen dum insinne. Det känns som 1-1 straffar. Mm. 1-0 tidigt, matchen är jämn, de får in 1-1 och sen blir det avvaktande. Ingen vågar riska någonting och så går det till straffar. Nej.
Christian, jag låter dig slippa, men du kanske vet. Ja, nej, men alltså, här, jag har ju inga intressen i det här på det sättet. Så att, du, jag menar, men då blir det ju såklart, jag menar, jag har ju svårt att sitta här och varken tycka eller tänka att Spurs ska vinna av förklarliga skäl. Va? Så att, jag säger väl att... Jag menar, hej! Nej, Liverpool bör vinna tycker du jag. Du vinner. Du, okej, okay, Barcelona torskade cupfinalen. Jag tänker vi återkommer till den spanska fotbollen mer ordentligt nästa vecka. Grattis till Valencia säger vi, och det ska, Valverde ska diskuteras tillsammans med chefen där i högsta hönstet i Bartomeu. Jag var så Barcelona spela match på Skytteholm i år med, var det 13-14? Vad bra va? Ja, de var bra, men de förlorade precis samma sätt. De hade noll balans på sitt lag. Mm. Valverde, effekten. Nej, förlåt. Det är så, Valverde spelade inte fotboll. Nej, de förde på klassiskt Barcelona-sätt. Jag menar inte som okay. Valverde. Ja, det var bra. Så de... Vilket man blir otroligt glad över, eller hur? Ja. Exakt. Fucking DNA. Hade en vänster, en mittback som var nu? Stor och klumpig, som sprang åt fel håll när PSV får den pressen. Han sprang ner vid hörnfärgen. Springer full fart bakåt. Vänder som en touch som bollen rullar. Chippar bollen över han som kommer 14 mask gammal. Tar den bara sen och spelar vidare. Han bara... Var han med han supertalangen med långt hår? Jag vet inte om det faktiskt. Han ska PSG en liten kille på mitten som var jävligt bra. Köp. Mm. Okej. Okay. Ska du till Madrid och kolla på Champions League-finalen? Yes. I jobb eller privat? Privat. Du gör de här härliga resorna och jag frågar varje år. Nästa år kan du bjuda med mig? Ah, ja, det kommer. Nu har jag aldrig sagt. Nu har han bokat in igen. Vet du vad det där låter som? Jag har aldrig sagt. Det var med den där äppelmusten eller någonting för 5-6 år sedan. Den väntar vi fortfarande på. Eller vad var det du gjorde? Jag musta. Du musta, ja. Men nu, vet vad min nya grej är? Ja, nu är den slut, ja. Vet vad min nya grej är som jag håller på med? Ja, det är väl någon must såklart. Nej, kombucha. Fan är det? Ja, det är googla. Det är fina grejer. Ja, då ska jag tänka om att du var sån här som började göra en korv eller någonting hemma. Eller? Nej, det är för hipster. Ja, men du är för hipster. jag är för hipster. Jag går för... Du mustade ju för hipster. Ja, precis. Innan de visste vad must var. Ja. All right. Fan vad kul att ha det här. Kom gärna tillbaka. Verkligen. Det är ju en lång resa, men upp i Stockholm. Bara skrika. Vilket lag håller på i Allsvenskan? Är det Malmö eller? Nej, egentligen. Alltså Liverpool har ju varit... Alltså, sen det blev ju mitt lag direkt liksom. Okay. Men av väldigt mycket vänner runt omkring så jag blev väl lite glad för dem åtminstone om det går bra för Malmö. Men inga känslor i övrigt. All right. Härligt. Mm. Vad vill du? Jag tänker så här, ett sånt tokrött lag och ett sånt tok himmelsblå. Alltså det är inte det lite att man har... Ja, men det är alltså, kanske... Rött, okej, jag är färgblind då och allt det där. Ja. Men jag ser ju att det är rött och ljusblått. Men det finns någonting som förenar dem, vet du vad det är? Det är två arbetarstäder. Ja, jo, det kan jag väl köpa. I grunden. Så han håller på City i Allsvenskan, eller hur? Nej. Är det sitt? Det är samma färg. Ja, i Premier League. Du borde byta till... Precis. Jag byter till City. Ja. Mm. Nej, för de måste ju ha dem rött i... Tack Martin. Tack. Robin, grymt. Christian. Mm. Mr. Selecta. Så är det. Så är det. Vi ses torsdag. Eurotalk Weekend. Missa inte det. Hej. Still win. Full kaos i fullständigt kaos. Totalt kaos. Kaosigt. Kaos utanför också. Fullständig galenskap. Il n'y a pas qu'un Olympique, il y a un seul Olympique, c'est l'Olympique de Marseille. Ok, tryck här nu alltså.